Välkommen till ännu en livefiskeshow från Fischeco och Igelkott Film. Kom ihåg och ställ frågor under programmet. Det är ni tittare som gör programmet intressant. I'm going fishing, yes I'm going fishing. Yes I'm going, going fishing too. Denna livefiskeshow presenteras av ABU Garcia. För att inte missa framtida sändningar och shower, gå in och prenumerera på våran YouTube-kanal eller håll koll på fischeco.se. Tack för att du tittar. Yes. Hallå, hej, välkomna till eftermiddagens livesändning med Fischeco och Igelkott Film. Och inte minst med den här killen, Björn Carlo Karlsson. Vi är på Vättern, vilda, vingliga, dyniga Vättern. Och jag tror att kameran den ramlar fram och tillbaka. Det kommer att bli guppigt det här, Carlo. Ja, det är härligt. Det får ni stå ut med. Det kommer att bli vingligt och guppigt och det kommer blåsa och det ena och det andra. Och jag ska inte säga just nu vad jag tycker om SMHI. För det skulle det inte vara. Men vi har sluppit ett regnväder från helvetet i alla fall som gick förbi på sidan. Det var helt svart. Vi ska fiska röding. Eller ja. Vi gör det. Vi gör det, ja. Vi gör det. Och vi... jag skulle vilja påstå att tillsammans med abborren så är det en av de lynnigaste fiskarna man kan hålla på med. Det kan vara så tacksamt och det kan vara så svårt. Ja, det kan det vara. Men vi har i alla fall varit i kontakt med lite fisk. Vi har fått tre, fyra stycken. Ja, det har vi fått. Ja. Det har vi fått. Och just nu så övergav vi en liten fläck för att leta vidare. Och vi kommer ju snacka massor om hur man letar och hur man fixar och donar. Och tycker ni att Carl är koncentrerad så är det precis så. För nu letar vi en fläck med lite fisk. Och så ska vi säga just det här. Dagens sändning är sponsrad av ABU Garcia och den här killen tillhör teamet. Sen en tid tillbaks. Ja, och sen bara en kort tid tillbaks faktiskt. Ja. Jättekul. Ja, jättekul faktiskt. Jättekul. Du får presentera dig lite grann. Det kommer bli lite, vad heter det, hoppigt och happigt här medan du letar samtidigt. Men för de som inte vet vem du är, så för mig är du en legend som har gjort allt nästan. Är det så? Jag har hållit på mycket, har jag gjort, men mest är det egentligen havsfiske jag har hållit på med. Jag har hållit på med det ända som jag kunde gå. Liksom. Jag har varit nere på kusten och fiskat från klipporna och från storbåtar och från småbåtar. Mm. Ut med hela Norges kust egentligen. Och du, på alla de här storfiskarenorna. Pionjär i Norge får man nog säga, va? Du berättade en hemsk historia, du får dra den sen. Den är kanske preskriberad, men vi får väl... Titta, en röding. Ja, titta, där har vi en. Kolla. Där har vi några stycken. Där har vi faktiskt några stycken. Är det värt att stanna där kanske? Det är det nog. Vi parkerar här. Vi parkerar här, men hur började fiskeintresset? Fiskeintresset det började faktiskt på västkusten. Ja, det gjorde det. Ja, det var familjen som alltid var nere på västkusten och kampa. Och då kasade man ju omkring på klipporna där nere. Ja. Och alltså det började alltså. Med torsk och bärgylta och vittling från klipporna. Ja, underbart. Ja, fortfarande lika roligt, höll jag på att säga, faktiskt. Ja. Gyltorna och det där är rätt häftigt. Ja, det var skillnad på antal gyltor då mot nu. Oj, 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 vad fisk det fanns. Hoppsan, så. Nu ska vi se här då. Ja, om det är du eller om det är jag. Ja. Jag törs knappt. Jag är här. Ja, då har en fisk. Jag har en bra jag här faktiskt. Jag hoppas ni kan se nu publiken. Eller om det var min fantasi, men det var banne med en som följde efter. Ja. Det blir ju lite svårt här nu med det här. Det blir så himla turbulent vatten och det är höga vågor och så. Givarna ligger och plaskar, så det blir... Ja, jag hoppas att ni kan hänga med alltså. Ja. Någorlunda. Vi tänkte försöka förklara under tiden här och peka på skärmen. Ja. Vi tänkte vi skulle stå först, men banne mig om jag... Nej. Jag tror inte vi gör det. Det blir nog tufft. Ja, det får vi göra. Det var tur vi inte lämnade stolarna i land. Nej, och de där 4-5 sekundmetrarna som utlovades, det var generöst. Det blev det var... dubbla, va? Nej, härligt. Man ska inte klaga. Ja. Våren, sommaren fortsätter i samma anda som tidigare. Eller hur? Eller hur? Ja, förlåt, vi kom av oss. Ja. Där nere... Ja, det började där på västkusten.
Ja, det gjorde det verkligen. Mm. Sen har jag fortsatt med... Sen har jag hållit på med havsfiske egentligen i hela mitt liv. Alltså, men sen har det blivit lite... Det blev lite för mycket med det till slut. Så jag sadlade om till sötvattensfiske helt enkelt. Och det är fantastiskt roligt med allting. Men jag bor ju nära här i Skövde. Ja. Så för mig har det blivit naturligt att fiska röding här i Vättern. Då. Ja. Så det har det blivit mycket. Och det är ju helt galet fiske alltså. Mm. Stundtals är det ju magiskt. Fantastiskt roligt. På den här sjön liksom. Mm. Det här vackra vattnet och den vilda sjön. Det är ja, det är vilda Vättern liksom. Ja. Nej, du lyckas inte trolla in någon där du. Nej, det var inte klient va? Nej, du själv där och inget mer. Ja, någon enstaka. Vi ska ju snacka massor med ekolods tydning och lite sånt där också. Vi ska prata beten. Ska prata teknik. Men först måste vi hitta lite röding. Ja. Vi kör... Vi tuffar vidare. Vi kör helt enkelt mot det stället vi lämnade förut. Det var mycket fisk där, men vi trodde i vår enfald att vi skulle hitta ännu mer fisk. Tänk, mycket vill ha mer. Det var dumt, eller hur? Här är jättebra. Vi byter. Precis som... Helt galet. Ja. Ja. Och där körde vi över en fisk bara. Där körde vi över en, ja. Ja. Det är oftast inte så himla bra att släppa ner på en röding. För det är jämförelse med abborren som du drog förut. Den är klockren alltså. Ja. De är så lika abborret i sättet. På det här med att de tar totalt tjurvägra och nappar. Du kan fiska en hel dag på hur mycket röding som är. Så de tar inte på någonting. Ingenting. Nej. Och det vill ju oftast till fler fisk för att trigga varandra. Precis som abborren. Precis som här. Jag har tänkt på det flera gånger. Att... Ja. Jag släpper oftast aldrig på en fisk överhuvudtaget. Nej. Då ska det vara väldigt klent med ekon på en dag när jag släppa på det. Alltså. Ja. Nu här sitter jag och ser 2-3 ekon i alla fall där de kan trigga varandra. Du var den första som lärde mig det. Och jag, för ett par år sedan tror jag när det här började hetta till med rödingfisket. Ja, vi fiskar igen, men det är en solitär. Det är ett par stycken kanske. De är ju så himla bottennära många gånger i rödingen också. Så de står i det här skuggområdet där nere där man inte ser dem. Så det kan vara fler fisk även fast man inte ser dem alltså. Det har man ju märkt många gånger att man lockar upp dem från botten. De står så tätt, ja. Så väldigt tätt utmed botten gör de. Får ju se så att inte kotten och... Vi har ytterligare en filmare här idag. Vilken kamera är vi på? Stora kameran. Han sitter här bredvid Viktor. Så att vi har två filmare med oss. Viktor är under upplärning för livefiskegrejs. Vi hoppas att det ska bli mer livefisken, hur mycket som helst. Ja, jäklar vad det gungar. Så där vi ligger och fiskar nu är på en väldigt, väldigt brant kant. Och då är det sånt här att ofta så står fisken utanför kanten där det planar ut lite. Och sen så är det oftast väldigt mycket siklöja som går och stryker på kanten. Mm. Så när de är riktigt i stöten, då är det soprent här ute där vi är nu. Och sen så har de gått in istället för att jaga på kanten i siklöjorna. Ja. Så vi gör väl en liten sväng in, får vi se om vi kan hitta lite grundare då va. För... Så kommer det en på Panoptic som simmar titta, där. Titta. Håll koll på gott folk, håll koll på ekoloden. Oj, titta. Här kommer det ju faktiskt lite fler. Kan du se hur nära kanten vi ligger liksom hela tiden här så. Har du tendens till flera? Det är lätt att det blir mycket ekolodsnack, eller hur? Men det är... Vad har vi för djup här? Det här fisket är ju ett ekolodsfiske helt enkelt. Mm. Visst, man kan åka hit ut och bara veta exakt var de här fina rödingkanterna är. Ligga och fiska i blind och få fisk. Alltså det, visst kan man få det här. Men alltså, den är så limmig liksom så... Så du måste vara med och reagera hela tiden på att titta på ekolodet och se vad rödingen gör och reagera därefter. Ja. Så det är egentligen A och O alltså. Vi har inte sett så mycket betesfisk idag eller? Nej, det har vi inte gjort faktiskt. Det har varit mer betesfisk här tidigare i veckan faktiskt och då har de gått här inne på kanten. Då, men nu har vindarna vänt och från ostliga vindar till... Till det här, va? Nu blåser det ifrån kanten istället för mot kanten, så det är heller inte bra. Men det har varit massor med fisk här under dagen. Massor. Oh ja. Det gäller bara att köra på dem igen. Vilka sköna dyningar. Härligt! Det är friskt! Kotten fick en dusch. Stackare. Dra upp huvan. Erik,
Eller ja, gör som du vill. Ja, det här ligger dig varmt om hjärtat. Ja, det här är kul fiske. Mm. Men samma sak här, du var en av de första som började utforska. Nej, det var jag. Ja, du var tidig i alla fall. Jag var tidig, men jag var inte bland de första. Utan det här hade, det här rödingfisket hade pågått i flera år uppe i norra Vättern innan jag liksom anammade hela då. Det är så? Ja, det är det. Det hade verkligen... Och det var uppe i norra Vättern utanför Hammar och där uppe som det här började egentligen. Nu kommer en röding, i alla fall en. Eller är det flera där? Nej, det var nog bara en där. Tyvärr. Alltså det finns ju en rätt kul historia hur det här börjar. Ja. Åh gud, vad heter han killen nu då som börjar med? Nu kommer jag inte ihåg hans namn riktigt. Men det börjar i alla fall med en kille som trollar mycket. Mycket röding och lax och sånt i Vättern. Ja. Och han hade ju sett mycket ekon och så på lodet, va? Ja. Så han fick ju en idé där om att... att det kanske går att få dem på jigg. Så han hade varit ute, så han hade varit ute med tjejen en dag och det här som jag har fått den här historien berättat för mig då, hur det här började. Ja. Så han hade varit ute med tjejen och de hade varit där uppe i norra delen av Vättern där och de hade försökt att pricka röding med jiggarna, va. Och de hade gjort det, va. Ja. De fick ju ingenting alltså. Nej. Utan de var framme och tittade på jiggarna och undersökte det här liksom. Och, men nej, ingenting. Nej. Och de hade släppt på väldigt, väldigt mycket fisk liksom. Och... men sen till slut i alla fall så hade tjejen tröttnat på detta. Ja. Ja, hon hade sagt det, men jag tror han heter Jonas den här killen. Okej. Jonas Svensson tror han heter. Hans tjej hade sagt, här är du Jonas, nu skiter vi det här. Ja. Sen hade hon tagit tag i spöt och vevat allt vad hon orkar rakt upp till ytan och då hade det smält. Då. Se där. Så, ja, det där har jag aldrig hört. Ja. Så om inte den fisken hade huggt den gången för Jonas tjej där, så kanske inte vi hade suttit här idag. Nej, nej. Det är lite så det är. Saker och ting upptäckts. Nu har vi fisk under din, ditt, just det. Ja. Vad hände där? Det är lite så att de gärna faller undan här nu när vi hittar en så släpper vi ner och sen så glider så försvinner den undan fisken, då. Ja. Ja, vi såg ju någon eller några fiskar där. Hade det varit... Ja, jag men det finns 10 rödingar runt här nu inom 100 meter här. Så ja. Har alla sett vad vi håller på med. Ja. De har en syn som är något makalöst. De har alltså. Järnkoll, ja. Ja, de har järnkoll. Och det är ju ganska intressant just din panoptics. Att man ser hur de kommer in från sidan. Ja, absolut. Alltså du ser, alltså de som vi släppte på, de har alltså inte visat något som helst intresse för vad vi håller på med. Ingenting. Nej. Det var griniga fiskar. Ja, griniga. Så jag puttrar på i vågorna här lite. Gör det. Ja, det var en rolig historia. Den har jag faktiskt inte hört förut. Så att det var så speedjiggingen föddes så efter. Det var så speedjiggingen föddes i Vättern. På Rödinga. Ja. Fantastiskt. Vi ska såklart ta frågor från publiken. Vi ska ta och passa på. Vi rör oss lite grann. Oj, här kommer det frågor. Lurre säger, äntligen, låt kunskapen flöda. Okej. Det tycker jag var fint sagt. Magnus Larsson frågade, vilken kroktyp som du föredrar? Då får vi nästan börja snacka lite grann om att det är olika beten också. Ja, absolut. Till ett vanligt bete så här. Ja. Så kör jag ofta med antingen som en gammal katsu eller med en aunekrok. För kameran så får vi... Just på den här sitter det väl, det ser ut som att det är en gammal katsu storlek 4. Ja. Men mest kör jag faktiskt med auner. Mm. Det här är ju ett... Ja, blir det mer klassiskt än så? Det är grymt bra alltså. Ett koster. Ja. Det har tagit... som ett skeddrag som du använder som pirk helt enkelt. Absolut, funkar hur bra som helst. Jag har fått flera stycken på. Jajamän. Bland annat tappat en lax mellan 6-8 kilo. Mm.
som jävlar i mig tog det här i ett expressfart och gjorde ett krumsprång som var säkert 1,5 meter ovanför ytan, du vet, det skakade loss, du vet. Usch, det var inte roligt. Nej, jag vet, det var... Vi såg på din min när vi möttes nu på... Surt. Det var... Ja, nej, det funkar. Så just den krok, de krokarna kör jag på de här vanliga, på blänken och så. Sa du vilken storlek? Ja, storlek 4 brukar jag köra. Mm. Sen på jiggar och så då. Har vi nästa? Då kör jag en krok. Ja, det är en sån här liten specialkrok. Wow. Som heter Twinnex. Just det, med en liten hulling, ja. En jätteliten fin krok som har en liten fästkrok på undersidan där. Och då betyder ju det att då kan man sätta den här precis strategiskt bakom svansen på på betet så här. Det minns jag, det var det första vår gemensamma vän Håkan Fransson sa. Ja. Så långt bak det bara går. Så långt bak det bara går så här kroken sitta. Ja. Och den ska alltid sitta på undersidan. Jaha, inte över? Nej. För alltså en jigg är ofta stendöd alltså för en röding. Den här delen är fullständigt ointressant. Mm. Det är den här delen som är intressant. Ja. Och då öppnar inte den öppnar aldrig mun liksom mer för den att undersöka den här delen. Nej. Okej. Så sätter du den på ovansidan, då betyder det att då måste den öppna mun dubbelt så mycket än om du sätter den på undersidan. Okej. Så alltså du kan ju expressveva upp ett bete med en 5-kilosröding efter som är ändå, även fast kroken sitter här så är han ändå här. Ja. Och dra. För att det är den här som jag vet ju att de är nibbliga, de är helt hopplösa ibland. Och det är ju på jigg de är såna. Ja. Ja, nej, på skeddrag så där smackar det ju på mest. Ja, skeddragarna där smackar det ju på alltså, så om du drar många rödingar på ett sånt här blänke till exempel. Mm. Då kommer du se sen att den kommer sitta en tredjedel i det här hugget. Ja. För då är det hela betet i rörelse. Ja. Ja, det är därför. Oj, hur gungar det då? De är mycket aggressivare på ett blänke än vad de är på en jigg. Det är bara den där lilla som är intressant. Mm. Men var är de? Ja, det... Var ser de? Vart var vi förut? Jag vet inte. Det vet bara du. Åh jäklar vad någon sopades bort där. Ja. Ja, spännande. Här har vi en i alla fall. Här har vi banden med en. Ja, vi testar. Ska vi se om vi kan locka in några fler då? Vi testar. Hoppas att... Kör du. Ens... Nej men släpp du. Nej men det som vi gör innan den... Vi kan göra så här, nu får du... Ja, nu berätta min... Jag gör som du säger. Det ska vara lite strategi här. Ja. Nu är jag i alla fall... jag höll på att säga pirken. Nu men har det är vi en fisk som står precis där uppe också. Men den låter vi vara så länge. Liksom. Han får vara med bara här i matchen lite. Så får vi se om vi kan få kontakt med den där. Ja. Men det är ju som sagt... vi har ju... Strömmar och vind. Det är lite otrevlig vind här och grejer. Så det gäller att... Där kom nog du kom ju ner där. Så veva upp lite där igen. Och då tycker du att man ska veva upp? Jag tycker du ska veva upp så att du ser den på ett bra sätt i fönstret här. Ja. I skvallerfönstret. Där ungefär, ja. Där ungefär. Och där ligger du och rör den små, nu. Korta knyck små, har jag sett att små, du gör. Små, korta knyck med handen på veven ifall när det kommer en... Om det kommer en fisk snabbt. Där har vi en. Ja, så dra iväg den. Nu drar vi, ser du. Ja. Och då börjar jag veva och då ska du gå undan. Ja, då ska det gå undan. Det går inte att veva ifrån en röding. Nej, det går inte. Han är med. Han är med där klev han av. Han klev av på 8 meter där. Ja, det såg man väldigt tydligt på Panoptixen. Det är ju för häftigt det där alltså. Det ska inte bara handla om ekonom det här, men det är lätt att det blir det i och med att det är så... Ja. Vi fick ju lite koll på den där, så nu får vi hoppas att just det här som vi händer nu, att det lockar in några till här. Ja. Det är så det brukar. Nu har vi väl tendenser till något? Nej, eller? Nu ser vi ju faktiskt min pirk hela vägen. Du är ju på väg där, du är på 24 där. Ja. För en sån där grej, det kan locka in fisk med. Ja, det kan locka in fisk jättemycket alltså. Att någon annan fisk jagar. Ja, så upp med en lite där, någon meter ovanför där. Och ligg där nu igen då och locka där. Små korta knyck. Små korta knyck där, ja.
Man kan göra som Håkan Fransson säger också, man kan göra sån här disponentsryck ibland också. Okej. Okay. Ja. Och det är rejäla. Rejäla lockryck. Det är för att locka in dem alltså. Ja, precis. Och gör vi några disponentryck. Ja. Det är hans uttryck, den mannen. Hädanfärdsekon och ja. Hädanfärdshugg. Och ja. Disponent. Han skulle ha varit med förut på laxhugget där. Då hade han nog myntat något nytt uttryck. Ja. Ja, nej, de är svåra, hör du. Ja. Att hitta och få kontakt med. Där har du en, så ta den då. Just det, då är det bara att tokveva upp. Det är bara att tokveva förbi den. Alltså, den, den där såg vi ju inte på det traditionella fönstret. Nej, utan, det gör vi inte. Jo, han har sett den. Ajamän, ajamän. Komsi. Ja. Ja, åh, där vek han av. Åh, jäklar vad han vek av snabbt. Ja, han, den, han var helt... Ja, man går, för, går förbi honom nu. Ja, släpp, ska göra det. Försök att locka med den ner lite så att du får lite längre revsträcka på honom. Får vi se vad som kan hända. Nu gick vi ihop där. Nu, han följer faktiskt jiggen neråt. Ja. Ska jag börja veva, tycker du? Ja, börja veva upp där nu, för det blir precis perfekt. Och bra fart. Bra fart, ja, absolut bra fart. Ja då, han hängde på där. Nej. Nej, och där klev han av, eller hur? Ja. Han gick ut till vänster han där. Han går ut däråt. Ja, ja. Men sån... det här är rödingfiske som jag... Och där kommer det in en till, va? Ja, det är nog samma, är samma som är... han är inte intresserad, men han är ändå kvar här på något sätt. Då. Men det händer väl att, att de där att tråkiga fiskarna bara får för sig att smälla? Ja, det är det som är lite lurigt. Alltså, ja. Att man kan hålla på och jobba på en fisk jättelänge. Och man tror inte att det ska smälla, men helt plötsligt bara så går den till attack i våldsamma attack. Ja. Och så tar det då, va? Nej, Lacho. Och där hade vi ju tendens ja, att fiska det på botten. Ja, där har du på botten i alla fall. Så vi, får, vi testar där igen. Då går vi ner och så kör vi. Och du brukar alltid jag brukar släppa faktiskt ända ner. Stanna där? Ja. Okej. Okay. Där, veva, veva, veva. Ja, jag vevar för, ja. Veva för fullt. Du såg att det kom, ja, jag såg att det kom en på botten där. Och där tror jag han gick. Nej, han är med. Han är med. Eller? Nu är det flera fiskar där ja, nere i alla fall. Ja, nu är det dags för mig att släppa ner. Ja, det är maestro. Maestro. Nu vill vi ju. Där har vi. Det är ju latchut. De går alltså vid sidan om varandra där nu. Jajamän. Det blir en helt ny dimension med... Vad ska man kalla, vad kallar man, vad ska man kalla alltså, panoptixen för? Det är ju en 3D, ja. 3D-visning av... Och det är fina ekon där nere. Ja, ekolods, ekolodsvisning. Riktigt fina ekor. Men ligger du, är du på botten där? Ja, nu är jag på botten. Ja. Jag vevar upp och börjar bearbeta dem lite grann. Perfekt. Disponent. Ja. Ja, nu är det fisk där. Nu vevar jag på lite för att se vad som händer om de har lust att hänga med. Jag är över botten, bottenplatsen här. Ja. Nej, det... Han coolar ju ner sig rätt så snabbt alltså. Ja, de är där nere fortfarande. Men som sagt, det här är ju tjusningen. Nu krånglar de, nu försvann de, va? Jag slänger nog i växeln igen, tror jag. Mm, leta vidare. Ja. Kan de triggas, jag har tänkt på det några gånger, men vad är din erfarenhet? Kan de triggas extra av att det är flera beten ja, i samma vatten? Absolut, ja. Absolut. Ja. Absolut. Oj. Ja, men då passar vi på att ta lite fler frågor. Där var det lite hett. Ja, det var några som var lite på G där. Det var krokar. Kommer säkert mer om det. Jan-Åke Rönnblom säger att ekolodet ser ut som en mindre tv. Du får berätta vad det är du har för någonting. Så det här är en Garmin GPS-mapp. 7416 heter det här. Så det är en 16-tummare. Oj, där kom det fint. Så det är klart att den är en saftig pjäs. 16-tummare, jag tror. Vår första tv var så 18. Ja, alltså det är ju väldigt lyxigt. Det är klart. Åh, oh, men herregud. Det är det. Du är semiprofessionell. Det här är ju... Jag förstår. Nu har vi haft kontakt med flera där.
Eller är det samma fisk den på Panoptixen där? Ma. Ja, så är det. Joakim Åberg frågar, hur riggar du betorna? Använder du lim, magnet, stinger? Stinger har du varit inne på lite grann. Ja, jag kör ju alltså med såna jiggskallar, vissa jiggskallar går, så glider ju jiggen av så himla lätt. Ja. Och det kör jag med snabblim. Alltså. Ja, du limmar fast i kroppen i ja, själva ja, jigghuvudet. Ja. Eller kroppen mot jigghuvudet, det är ju det där fästen. Ja. Så det är jiggar jag fast, så gör jag. Vanlig snabblim. Men sen är det ju en del skallar som jag har så fin skruvanordning här så att det verkligen sitter. Just det, va? Just det. Du kan skruva an igen. Mm. Så då... Då använder jag inte lim, men det är bara den här som bara har en pigg så här då. Man får ju bara fiska med en krok här på varje bete. Ja. Så man måste ju knipa av. Just det, det är en regel på Vättern. Ja, ja det är ju en regel på Vättern. Så man får ju helt enkelt ta en tång och så paja sina jiggskallar helt enkelt. Ja, ja. Men det gör ju, i det här fallet gör ju inte det dugg. De hugger ju inte på det sättet. Nej, det har ingen som helst betydelse. Det har ingen som helst betydelse. Jag tror att om du skulle köra, det är bara mycket, mycket, mycket sämre att köra med en krok till. Mm. Och så långt in hugger de aldrig. Nej, det är nej. Ytterst sällan alltså. Så är det mitt minne, jag är så inne i det så det försvinner. Sa du vilka tyngder du brukar köra på jiggskallarna? Allt från egentligen från 20 till 40 gram. Ja. Du är ner på så 20 ja, så var lätta. 20 gram, det funkar hur bra som helst. Ja. Liksom om det är fint väder. Ingen ström? Nej, det funkar jättelätt. Då får man kanske lite bättre presentation. Ja, det är ju lite så faktiskt att det är ju inte bara... Det är ju inte bara att komma ner snabbt egentligen, utan det gäller ju att vara att det fiskar effektivt själva. Du får ju fisken när du vevar, ja. Och du får inte fisken när du släpper ner. Så en effektiv vevsträcka är ju alltid bättre än att... Ja. Så blir det ju då. Visst är det så. Så alltså, jag tycker att folk ska börja fiska med lite lättare beten också faktiskt. Det funkar mycket, mycket fortare än vad man liksom vad man tror egentligen. Ja, jag förstår. Och gör man det, börjar fiska med lite lättare beten, då finns det rätt mycket att välja på. Mm. Multiskinnet, vår gode vän. Där eller där, vad jag vet nu är. En mycket trogen tittare, skinnet. Skinnet Axelsson? Jajamän. Jajamän. Han frågar, hur gör man för att få båten att ligga stilla bäst under en hård vind? Ja du, multiskinnet. Oj. Ja, det är 25 meter lång tallon. Hoppsan! Dubbla. Där jäklar fick vi en riktig överspänning. Oj, oj, oj. Då får du skicka ner kameraväskan till mig där. Den där, den ska vi försöka få på tidning på en gång. Ja, det är underbart. Ingen fara. Det har hänt förut. Det här kommer att gå bra. Kotten, din telefon där också. Där. Ja, den är vattentät. Mycket bra. Och i det så fastnade ju såklart en krok här. I elektroniken, men det gick bra. Har du hittat fisk? Det står några här i ett litet betestim här. Jaha, se där. Så de ska vi klämma lite på pulsen här. Ja, men titta, här har du ju... Är det löja, tror du? Siklöja, ja, eller? Jag tror det. Alltså det står ju faktiskt en hel del fiskar här. Titta, där har vi ju bra med röda. Är det den där jagande fisk till och med? Jo, de jagar som nu kan det hända här. Grejer. Nu kan det hända grejer. Jag törs knappt säga det, men nu kan det faktiskt hända lite prylar här. Nu är det läge. Jag har ju själv kört här en 5-6 gånger. Det har faktiskt bara hänt mig en gång att jag har sett betesfisk på det här sättet. Mm. Och då, peppar peppar, blev det rock'n'roll så det stod härliga till. Titta, här har vi dem ju. Ja. Kanske. Ja, det ser ju bra ut. Vet. Nu när du, i sånt här läge, då vevar du bara, eller? Alltså i sånt här läge när man inte har totalt koll på ekolodet, det är en massa klutter och grejer, då kör jag vad någonting som jag kallar för 4-1-metoden. Sen om jag rycker 2, 3 eller 4 gånger, det har ingen betydelse. Men jag släpper ner det till botten och rycker ett par gånger, fladdrar med det där nere så att de inte riktigt ser vad det är, va? Och sen drar jag bara iväg med det. Du gör lite marknadsföring bara? Och... Ja, precis. Ja, det är, här har vi röding i alla fall. Det är väl på din panoptik, det är väl 3 åtminstone? Det är 3 stycken där i alla fall.
Nej, för det finns ingen liksom... Är det mycket fisk på lodet, då är det svårt att hålla på med en fisk, utan då är det egentligen bara... Nu är det något som går fort neråt. Är det en fisk eller något av våra... Alltså han hänger ju med en av våra här nu. Det går ju en ihop därmed. Ja. Jag brukar försöka dra med dem ner lite så att de, man får lite vevsträcka på dem då, va? Okej. Jag var nog för hetsig där, för jag började veva direkt, jag trodde. Återigen, lite mer marknadsföring av betet alltså. Jag måste ju säga att det är hemsk ström här alltså. Ja. Det är också en sån där grej man får bara stå ut med på Vättern. Ja. Strömma fram och tillbaka. Ja. Det blåser åt ett håll, men vinden eller båten flyttar sig åt ett annat och betena försvinner på alla möjliga latchoställen. Vi har ju en där i alla fall som är där. Och... Nu ska vi se. Nu börjar jag veva. Får vi se om det händer någonting. Jag tror jag var mitt bete. Ja, han står nog kvar där och tuggar. Ja. Där hade du en bra du ser, följare. Ja, där var han drog på vad han har med, du vet. Där var vi nära. Ja, det är helt galet. Ja, där är han. Han är kvar. Ja, du kanske kan ta han på han nere. Han är på 10 meter här. Och... Så jag ser vad han tycker om grejerna här nu när det kommer ner den. Ja. Han var ju klart intresserad. Jag tror att det finns lite fisk där nere också. Det kan vara så att jag har någon... Ja då, jag tror jag har en... Det blev lite konstigt alltihop. Nej, jag hade ingen följare då. Nej. Nej, vi får nog flytta ytterligare en liten bit här. Men det är ju det här man letar efter för att prata taktik. Ja, man letar efter aktiv fisk helt enkelt. Och det hittade vi ju där. Frågan är bara om betesfisken flyttar sig, va? Men det är en hemsk ström här också, så att det är nog väldigt mycket ström inblandat för i det här. Jag tänkte säga, för det vi ser på 2D-lodet där, det är ganska mycket ström. Det är väldigt, väldigt mycket ström inblandat i det där alltså. Mm. Så, vi ska gå ut några meter från kanten så får vi se om det blir mindre ström då. Ja. Men sen är det ju det att strömmen där lockar till sig, det finns mycket, mycket mat i strömmen så det lockar till sig betesfisk. Ja, och... spännande. Så den är inte bara någonting man ska anse större på lodet? Nej, det är absolut inte. Men vi flyttar lite, John. Okej, vi letar vidare. Ja, det gör vi. Ja, ska jag släppa på? Nej. Och gör det. Ska jag göra det? Nej, nej, skit. Ja, jag har redan gjort det så. Ja, du har gjort det. Spelar ingen roll. Du har gjort det. Ja, den är inte... Men jag vet inte, jag tycker det är så intressant när de dyker upp i mellanvattnet. Ja. Eller hur? Det är ju väldigt kul att se när de dyker upp i mellanvattnet. Ja. Men det är inte den fisken koncentrerar jag mig nästan aldrig på. Nej. Det gjorde jag i början de första åren när jag ansåg att det är aktiv fisk man hittar. Ja. I mellanvattnet. Det är ett riktigt fint eko där. Ja. Nu har du ju fina fiskar. Oj, nu har vi 3-4 fiskar här. Nu börjar jag håller mig lugn här lite tills vi har lagt oss. Ja. Så är det faktiskt med de bottennära fiskarna som är mycket, mycket lättare att få. Alltså. Mm. Så är det. Det är lätt, så man tycker att det är tvärtom. Oj. Oj, nu har vi flera fiskar. Vi får se om någon kan förbarma sig över min. Nej, jag tror inte det. Det gjorde han inte. Nej, det är oftast bättre då att ta de här fiskarna och locka med dem sakta ner. Mm. Och sen få en längre vevsträcka på dem. Intressant, det är viktigt. Ja. Det är en bra grej.
Men visst får man ibland krävs det ju att de måste se betet hela vägen. Man skulle det stå 10 rödingar här uppe, där står det 1, 2, 3 här och där stod en där. Ja. Då skulle jag släppa förbi allihopa för att fiska på den som är där. Ja. För den är mycket större chans. Nu lärde jag mig någonting nytt. Jag hade gjort precis tvärtom och svurit. Ja. Att de inte tog. Nej, för det alltså... Nej, den är mycket, mycket, mycket lättare att få. Dessutom så borde vi leva förbi de andra samtidigt. Ja, och så kanske man får det där lilla racet då. Nu ska vi se. Har vi lagt oss? Jag kan... Ja, han kommer ju där, men han har ju lite säkerhetsavstånd. Det har han ju förstås. Ja, jag har den precis efter. Ja, du har ju den jävla... Där klev han av. Jag tror inte han var med från början, den fisken. Nej, jag tror han kom in från sidan. Tänk, man kan sitta så här en hel dag och bara svära. Oj, nu har vi ju fina ekor. Jag såg att han gick till attack lite där, så jag tänkte då försöker vi då. Komsi. Nej. Och så rätt som det är så bara släpper. Så är de borta då. Ja, det kommer ju en där nu va. Men han har ju lång väg att vandra. Oj, kolla vad han drar. Han simmar rätt. Är det ditt bete? Jag tror han går efter mitt bete. Han gör det med där. Tror jag faktiskt. Vi får se om jag kan dra på honom på vägen upp här. Nej, nu vill inte. Men nu har vi i alla fall hittat lite fisk. Precis, när jag skulle säga att vi skulle göra en strategisk fisk. Nej, men det är du som bestämmer. Då ska vi göra upp. Du tar den på där, du tar den där. Jag tar den där på uppvägen. Ja, ta den där nu så. Det är ju garanterat som min kompis Anders brukade säga. Åh, för 17. Ta den där nu då. Kom. Nej. Nej. Inget bra tyckte han. Inget bra. Yes, vi betar av frågor. Hur får man båten att ligga stilla? Svarade vi på det? Nej, det, det går inte. Det går inte, skinnet. Det laggar, sägs det här. Ja, kassväder. Det är dåligt. Ja, det är som det är, eller? Ja. Nej då, nu är det på igen här tydligen. Jag ska säga. William Horn frågar, vad har du för PB på rödingfisket? Vad är det för stora fiskar som... Den största jag har fått här i Vättern är på 4,3 kilo. Ja, det är en fin fisk. Ja, men det är en jättefin fisk. Sen finns det ju bra mycket större fisk än det givetvis här i sjön. Men jag anser att en 3 kilos fisk i Vättern... Nu har vi en tvärstigare där. Ja, den precis. En 3 kilos fisk är ju en jättefin fisk alltså. Oj ja. Det är en troféfisk tycker jag. Vi var ju i någonting åt det hållet i morse. Nu ska vi se. Nu har vi 1, 2 kanske till och med 3 fiskar. Jaha, har du på den här? Ja. Kom igen. Jag ville bara, jag hamnade lite tokigt under. Kom igen. Nej du, han segar sig med lite... Ja, vi har en där. Nej, det var din, det var nog din jigg. Jag är på väg där. Där är ju den där lilla. Men han började tokjaga neråt den fisken, va? Han går väl ihop med mitt här nu, troligtvis.
Jag tror vi i alla fall börjar närma oss den här fläcken vi var på förut. För det blir mer och mer fisk i alla fall. Ja, det är bra det. Det är mycket bra. Nu har vi någonting på gång där nere. Nu ska vi se om de vill hänga med. Det som är lite, som blir lite svårt här nu då, det är liksom när vi ligger och fiskar i det här kluttret här eller i strömmen här då. Ja. Det är att vi kan inte riktigt reagera på rödingens reaktion så att säga. Nej. Det går, hela går egentligen ut på att man ska ligga ett par meter ovanför botten. Mm. Så kommer rödingen oftast in från sidorna eller underifrån. Ja. Och så ligger man och pilkar till exempel, lockar med korta ryck med handen på veden. Mm. Gör du långa ryck, visst det funkar att locka in fisk. Man går en röding då till attack medan du precis har ryckt upp betet här. Ja. Då har du tappat momentet i det här. Ja. Du har tappat själva dragmomentet i det hela. Och det är så jäkla viktigt att så fort rödingen gör den minsta lilla antydan till att han ska gå fram, göra någonting. Det är då, exakt i det ögonblicket, du måste börja veva. Ja. För då har han bestämt sig att nu ska jag titta och precis i det ögonblicket försvinner vetet. Mm. Då drar du liksom med han. Missar du lite där, har du tappat hela momentet. Ja. Det är skitviktigt alltså. Så därför är det så himla... Det är himla viktigt liksom att man ser på lodet vad den gör. Mm. Så det vore bra om vi hittar någon annat än det här och fiska i det här kluttret här. Då. Ja. Strömmen. En riktig ström här. Riktig otäck ström här. Ja. Alltså. Ja, det är otroligt vad... Ja. Alltså, den här strömmen hittade vi ju förut bara lite på en liten fläck där uppe. Mm. Nu är den överallt. Den flyttar sig med vinden förmodligen, tror du inte? Ja. Det är jag som kom där. Där var det, va? Ja. Var det du som var där nere och lurade? Ja, det var jag som var lurad lite. Se om man kan locka in någonting. Det har någon tendens till en röding i alla fall. En tendens till en antydan till en fisk. Ja. Jaha. Jag kör lite till får vi se. Flytta några meter. Ja. Jag tror i alla fall att det håller på att lägga sig en mikromillimeter, men precis när jag säger det så vet jag 17 om jag har rätt. Ja. Ja. Tycker du det? Nej. Tack för den, SMHI. Alexander Fredholm frågar vilken årstid som är bäst för rödingfisk. Han frågar landskap. Ja, han menar väl olika delar om jag förstår det rätt av Vättern. Något ställe att rekommendera i norra delen. Jaha, i norra delen av Sverige. Förlåt mig, det var jag som misstolkade. För två nybörjare med kajak. Om man inte fiskar här utan alltså, om det är åker uppåt. Jag kan inget om rödingfisket uppåt landet liksom, men däremot så kan jag ju rekommendera att om ni vill fiska röding med kajak så finns det ju inte många bättre ställen än att åka utifrån Granvik. Precis, Granvik i Vättern. Ja, det är ju, alltså, blir det söder om Karlsborg. Ja, det är ju helt klockrent alltså. Det skulle det blåsa upp där så är det 25 meter in till skyddad skärgård. Ja. Och jättebra fiske. Så det är det första jag skulle göra så är det. Du har rätt rejäla kanter bara utanför hamnen, va? Jajamän. Ja. Det är massor med fina kanter där. Och det är vertikala ju folk röding med brytring. Ja, så där. Så det, går, det är det bästa stället jag kan rekommendera i alla fall. Ja.
Och ett och grymt bra fiskeställe. Grymt bra. Men några rödingsjöar uppåt landet kan jag inte. Även fast det kanske vore en dröm att åka till Landesjön någon dag och försöka få... Fånga en stor kanadaröding, ja. Det är du. Det tror jag. Jag tror just det här vertikalfisket är ju som... Ja, det funkar. Amerikanerna gör ju något liknande vad vi gör på rödingen, på kanadarödingen. Okej. Okay. Så att... Det funkar väl så länge rödingen äter fisk? Eller hur? Ja. Men inte om de äter alla små kräftdjur och så, då hugger de inte på det. Nej, men jag tror ju... Alltså, just kanadarödingen är nog ganska opportunistisk. Den tar nog, den kan bli stor. Alltså det, ja, är, ja, precis. Det är inget ovanligt med 6, 7, 8 kilos fiskar. Så nej. Det vore skoj. Ja, det vore skoj. Och veva upp en sån. Vi lämnar väl strömkanten här lite så ja. Får vi se då om vi kan... Nu går vi ner och kör vi lite djupare, 32. För det bör ju bli mindre ström utanför här va? Så får vi se. Man, vet du vad? Nej. Det här är, på alla de gånger jag varit här så är det den värsta strömmen jag någonsin har sett. Ja. Ja, jag har aldrig, jag har sett tendenser till det där, men ja. Aldrig något så jäkligt. Ja, det kan ju både vara dåligt och bra det här med ström. Det kan ju föra in fisken och det kan sopa bort fisken. Mm. Jag tjuvtränade ju lite i morse där och då var det ju rätt mycket fisk. Ja, ja. Ja, då var det ju också bleke. Och... En av våra kamrater, Mattias heter han va? Mattias Åström, ja. Mattias Åström fick precis en fin röding. Kan du filma ner där bakom dig om du kan, jag vet inte om det är en spår. Men han är båten där nere. Jag tror han håller på att releasa fisken nu faktiskt. Så att och här nere så blåser det inte på samma sätt. Det var lite läskigt där ute faktiskt. Så att nu åker vi tillbaka in. Hoppas att någon tittar. Vi kommer att ha kul en stund till, eller hur Carlo? Ja, absolut kommer vi ha det. Du fick lite professional overtrassel grej på något. Eller jag fick ett havererat lekande. Det var... Är vi ankrade? Nej. Nej. Vi driver på här. Ja, där ser man. Så vi är på väg upp här nu till snika oss in lite här. I... På det här lite mer lugna stället här. Det är visserligen fisk här också, så det kan vara hur bra som helst. Ja. Här. Så vi är... Vi har ju sett lite fisk i alla fall. Aldrig. Nej. Men aldrig. Det som hände där ute var förmodligen att den här eländiga vinden drog in ström. Ja, det var något fruktansvärt vad det drog in ström. Ja, jag har aldrig sett något liknande. Jag har inte sett något liknande på det här stället heller. Vi såg, jag har varit med om ström, men det här var ju helt galet. Alltså. Helt galet. Och alltså, det stod ju massor med fisk där på hela sjömiddagen. Ja. Och det sopade rent alltihopa. Totalt soprent. Ja, och det gick fort. Det gick, ja, det gick på en 40 minuter, en halvtimme. Ja, så var det tomt alltså. Ska vi ta oss ner här? Nu ska vi gira lite grann på Mattias här. Se om vi kan... Jag hoppas att de har blåst hit. Ja, vi hoppas det. Vi är lite närmare land, men vi har samma djup va? Vi har en... Ja, vi kommer 32, fiska på 33. Samma djup. Det kommer vi göra. Det kommer vara en 32-28 meter någonting så där vi kommer ligga på här. Det brukar också vara ett bra ställe det här. Så... Ja. Men som sagt, vi har inte de här störningarna i form av en jättestark ström. Nej, och... nej. Och letar vi fisk igen. Vi letar fisk. Det viktigaste i rödingfisket. Ja. Hitta fisk. Det viktigaste i allt fiske. Hitta, ja, fisken. Så är det ju. Jag ska göra så här. Jag ska be kotten plocka fram strömmen på min telefon här på den vänster. Och det går bra. Titta, här är de. Provankring över den där. Eller hur? Jag låter dig... tackar, tackar. Det är bättre vi släpper ner liksom bara en i början eftersom vi inte har riktigt lagt oss än då. Mm. Han simmar så lugnt och fint där. Ja, han simmar så lugnt och fint där nere. Panoptixen där. Han är lite däråt. Ja.
Hur ser du det? Ja, där stannar jag nu. Stannar jag nu. Du. Där. Alltså, så här är det att det, från nollan där uppe så har man vänster om båten och höger om båten. En fast vinkel på 120 grader. Okej. Okay. Sen har man bara en vinkel för och efter på 40 grader. Mm. Han har inte reagerat alls på Nej, min. Han har inte reagerat någonting. Han släpper förbi den där. Man gör det. Släpper förbi den och så veva rakt upp förbi den. Bara snabbt får vi se vad som händer. Ja. Så, det är det perfekt nu. Dra på den. Komsi nu då. Han har ju sett. Nej. Han har ju garanterat sett. Men det ser ju rätt, rätt stabil ut annars. Mm. Det får du påstå. Händer det att du får någon annan fisk än en röding här ute? Ja, öring. Lax och öring, ja. Öring och lax och sik. Ja. Gädda. Gädda händer ju faktiskt också att man får på någon då och då. Det är inte så himla vanligt faktiskt, men... Men några per säsong brukar det bli. Mm. Men däremot så kan man få det stora nöjet att fiska på en del stora gäddor ibland. Ja. Och, men de är så ointresserade av det här alltså vad jag håller på med nu. Säger du? Ja, de är väldigt, väldigt ointresserade. Ja. Men det är ju väldigt gäddvarning på den där. Man är, det är det va? Ja. Den är ju så slö och stor, du vet. Så. Så det skulle kunna vara en... Ja, det skulle det absolut kunna vara, för den är ju helt... Magen full med stor röding. Så man brukar kunna tända upp dem genom att speedliga ovanför huvudet på dem liksom så här va. Mm. Men du ser den här alltså, han är totalt ointresserad. Och den ser rätt så maffig ut. Ja, jag tycker också det. Vet, han går ifrån oss. Ja. Och kanske lika bra det om det är en gädda. De vill vi inte ha idag. Nej. Det hör inte hit, eller på så här, men brukar du köra någon gädda? Nej. Ingenting alls? Nej, jag gjorde det förr här uppe i Vättern. Fiskade jag mycket gädda. Men sen har jag liksom haft på gång att försöka liksom med den här tekniken på gädda också. Men det har inte riktigt blivit av än. Nej. Så du avstår de här, det berömda vårfisket på... Ja, det har jag gjort. Ja. Nu gick han ner på botten eller gick han åt sidan? Han... Det är svårt att säga. Han kan ju ha lika gärna glidit både för och akter ut då, va? För nu försvann han på Panoptixen också. Ja, nu drog han helt enkelt. Men det är bra det. Han var ingen kul. Nej, det var... Nu händer det grejer här. Eller är det samma... Nej, det är nog inte Nej, där fisk. Har vi något annat nu där som är på gång här. Ja. Han är ju seg, du vet. Han ville inte. Jag ligger här nere på botten och marknadsför lite. Ja, eller hur? Kom och köp. En riktig bilhandlare på botten. Ja. Nej, men där är ju en på botten. Ja, så dra ifrån honom lite sådär för att väcka upp dem. Frågan är om inte det är den här, han är tillbaks. Den här så kallade gäddan. Trögskallen som är tillbaks den. Jag tror det. Jag ska se om folk har noterat att vi är tillbaks. Där har vi kottarna skickat en länk i alla fall. Det är alltid något. Ja då. Men Rökotten, jag får inte upp några kommentarer, ingenting. Jag vet inte. Ja. Fixa med det där du, så snackar vi vidare. Nej. Om det är samma fisk det där, som sagt. Nu händer det grejer. Bra, Erik. Oj. Ja, man pärste. Yeah! Säger multiskinnet. Ja. Multiskinnet. Nej, den där ska vi åka ifrån.
Rex Gaming frågar om du har fiskat i Mjörn i Allingsås någon gång. Nej, aldrig. Aldrig? Hej. Vad händer nu då, Kotten? Nu blev den sådär. Nu försvann allt. Det verkar vara en fin sjö. Aldrig hänt mig förut. Vänta, ska vi se. Jag tror jag är kvar här nere så jag inte åker i din. Ja, jag har faktiskt gjort det. Har du gjort det? Ja. Det var mycket ljud också. Ja. Jag har fiskat där i 40 minuter en gång. Okej. Okay. Jag var funktionär på en tävling. Så det blev inte mer. Jag fick inget. Nej. Ja, det är en fin gödspö. Absolut. Gädda också. Har det inte blivit väldigt, väldigt, väldigt mycket gös i, jo, i Mjörn? Det är en fin sjö. Mm. Annars. Se där nu. Ja. Och vi ner som sagt. Och titta, nu har han en till här. Om du är snabbare och filmar, jag vet inte om du... Nej, det är för sent. Ja. Det var det 17. Ja, men då hörru, Björn. Ja, det... Nu tar vi dem. Det är fult gjort det där. Kan vi lägga oss sida sida med Mattias? Klart vi kan, det är klart vi kan. Har vi några fendrar? Det finns inga regler. Har vi några fendrar så kan vi bara... Han var ju snäll och flyttade sig från det bästa stället där ute förut. Med. Ja, och var faktiskt ner och rekade lite. Ja. Vad ska vi säga? Här kommer det frågor. Vad kul. Kul att... Var är vi? Kul att vi... Att ni är med. Och som sagt, det är live. Allt kan hända. Jag tror vi fick in... Kan vi fått in... Jag har en jäkla massa liter i båten. Ja. Till slut. Så att det slutar funka. Mikael Liljeholm säger... Härligt att ni är live. Måste fira med en årgångsdolis till Björn Carlos ära. Vad är det för något? Ja... Godis eller brännvin? Nej, det är väl det att du har varit ute på en del såna här rödingresor och legat över på hotell och sånt där. Och då har jag druckit dolis medan de har druckit lådvin. Jag vet inte vad dolis är. Och de tycker det är så himla fint med lådvin, men jag tycker det är finare med dolis. Okej. Ja. Så jag blir retad för det här. Ja, jag förstår. Det var inte skönt. Nu får vi gå och fiska. Vi är på Vättern. Vi är på Vättern. Ja, vi är tillbaks. Krille Ö undrar om vi vet om det finns någon som med framgång har fiskat vertikalt efter röding i Hornavan. Nej, jag vet inte. Mm, det finns ju massor med sjöar uppe på landet som har en oerhört potential. Ja, bra att du sa det. Ja. Bra att du sa det. Vi var inne på det lite grann förut och snackade lite om Landensjön. Men jag kan Det finns ju många sjöar. Ja. Men jag kan nog nästan garantera att den som lägger ner lite tid och energi absolut kommer att bli rikligt belönad i de här i Hornavan och djupa Norrlandssjöar. Och jag vet att man experimenterar lite grann i Norge nu. Och så att det är faktiskt någonting jag själv skulle vilja göra, förutom det vi pratade om innan, Kanada-röding. Ja, absolut. Det hade varit fantastiskt spännande alltså. Ja. Vi har varit dåliga, vi har glömt att berätta om utrustningen. Så fort vi stannar ska du få berätta lite grann om rulle och spön och sådana prylar. Ja. Men vad har han gjort med fisken, Mattias? Han får dem där. Han har dratt upp allt. Han sopar rent hela Vättern. Men det var en ganska intressant kulle vi körde över där. Eller är det någon ås eller någonting? Var det bara... Vi försöker här. Här försöker vi. Ja. Då så. Du släpper. Jag släpper. Nej, för att avsluta Norrland. Det finns nog hur mycket spännande som helst att utforska. Verkligen. Och många sjöar också. Både med vanlig röding och Kanada-röding. Det är faktiskt mycket mer. Jag har ju några kompisar som fiskar i sjöar som man inte får nämna. Då, långt upp i Norrland. Då. Ja. De får ju väldigt fina Kanada-rödingar. Mm. Väldigt fina. Ja. Så det finns en enorm potential. Ut och prova. Den här kompisen säger då, så är det bara en utav många sjöar runt honom som den här potentialen finns. Försvann de där rackarna nu när jag fick med min? Då kör jag lite marknadsföring här nere. Ja. Ja, det som man alltid gör liksom för att locka in dem då, va. Jag hade ju en pelagisk fisk där uppe då, men vi får väl se. Vi kan locka han kommer ner. Igen där. Singlar in i... Han
inte riktigt fått kontakt med mitt bete på nej, nej. 2D, men jag tror om han är där. Det är ju en viss ström här också, även fast han inte är så markant som den var där. Men det är en fisk där nere. Där har vi. Nu vevar jag på. Ja, veva på bara där nu alltså. Ja, för 17, nu händer det grejer. Eller han... Jag var inte tillräckligt bra försäljare där. Jag skämtar lite grann, men det är ju faktiskt det handlar om. Presentera grejerna och, ja, det är det. Och få en köpsignal av fisken. Jag ska komma ner någonting som de är intresserade av, som de inte riktigt ser vad det är. Mm. Och det ska fly ifrån dem. Och då tänder man upp dem. Så ligger man här som... Vad är det där uppe? Ja, han jagar ju någonting där. Eller hur? Nu möter han dig, nu ska vi se. Nu då, jädra vad han simmar. Men han är på väg ner till dig där nu, va? Ja, tror du att han fick koll på mina prylar? Ja, nu är han efter dig. Så veva rakt upp nu bara. Ja, nu vevar jag bara här, nu ska vi se vad som händer. Nu jäkla, ja. Nu då. Nu får vi jaga veva på nu, veva på. Jag vevar. Oh! Han kommer igen. Jävlar, hade det varit sol här hade vi sett honom. Ja, alltså. Du, han var med ända upp till ytan. Den fisken gillade vi. Han hade vi lätt sett ytan. Men vad snabba de är. Ja. Han är nere på 15 meter redan. Han var ju på nästan väg. 20 igen på nu. Han var ju på väg att ge upp, men sen tänkte jag att ta den här lilla rackaren i alla fall. Ja. Ja. Men nu har vi flera fiskar här, hörru du. Nu blev jag vän. Oj, jag tror vår granne sitter och lyssnar på oss. Ja, okay. Jag hörde en massa ljud. Grannen tittar på livefiske. Ja, det är bra det. Nu gör vi en liten marknadsföring bara, och så kör vi bara raka spåret. Ja. Nu är det fan i dags här. Ja, yes! Där satt den! Det är bra! Där satt den. Och vore kul om den hängde med hela vägen upp också. Oh, jag får fan med. Släppa lite på. Oh, han kör. Oj. Det är bra. Där kommer du inte se något på en stund, Viktor. Jag vet inte vilken. Oh, vad han kör. Har ni koll på kameravinklar och sånt nu, grabbar? Bra. Vidvinkel på. Hörru, de är ju här. Ja, det är bra. Det är bra. Och du, han är på jag måste säga att det finns två killar som har lärt mig det här fisket. Och det är du och det är Håkan Fransson. Mm. Tack för det. Ja, varsågod. Jag skulle säga, vart för er båda så. Bara hoppas att vi ser den här racken. Vi får med kräftor någon dag istället. Ja, det ska vi göra. Det får vi göra. Det ska vi göra. Ja då. Ja, de är så goda. Det här är ingen bjässe, men kan det vara en 2 kilos fisk? Något sånt, skulle jag tro. Han gjorde några fina. Vad vackert. Nu kommer han här, Viktor. Nu kommer du nästan att... Man ska vara rädd om rödingen och det kommer absolut vi vara idag, eller hur? Jajamän, vi krokar av den bara här i ytan och så får den simma tillbaka. Ja. Så får den så lite tid i luften som möjligt. Ja. Det är som man var. Jättefin, titta vilken fin fisk det är. Fin fisk, ja, det är väl en... Ja, den är över 2 den här. Ja, det är. Vilka färger. Oj. Vilka färger. Ja, den är riktigt fin röding där. Stark som få är de. På pirk? Yep. Jag har inte tagit många. Jag har ju bara kört gummi innan. Ja, pirk är... Ja, jag är glad att... Det utklassar allt som har med gummi att göra. Ja. Nu ska vi se. Ska försöka få in den så fort som möjligt här nu. Nu börjar han. Oj, du. Det är en riktigt osann, riktigt fet. Riktigt fin röding här. Bara en snabb visning för kameran. Ja. Och sen så ska han... Vår första livefiskeröding kan jag berätta. Så där. Titta. Vad säger ni? Jäklar min balja. Vätten röding deluxe. Hämta farmor. Bra. Så du filmar när han simmar. Titta. Där stack den. Nästan lika roligt det är att se dem sticka. Tack min vän. Du kan vi följa honom där. Ja. Hur han går ner hela vägen alltså. Hur lätt som helst. Ja. På Panoptixen. Ja, det var bra. Där satt han. Härligt. Där satt han. Ja. Vad har jag? Koster. Kostergiggen. Koster. Det var den som gav det. Och du, ja,
Jag är lite upphetsad. Ja, så att jag det är bra, vet du vad jag gjorde? Jag vevade det mer än vad jag brukar, fortare. Ja, precis. Det är det man ska göra. Man ska, alltså, du kan inte veva ifrån en rödgrön. Nej, det är triggas ännu mer om du vevar fortare. Det var det jag ville att du skulle säga. Mm. För ibland så tänker man ju nästan tvärtom. Att... Så, det finns ju, man ska aldrig någonsin sakta in. Det är det absolut sämsta man någonsin kan göra. Man kan veva snabbt och monotont. Ja. Men aldrig sakta in. Däremot så kan man öka på lite till för att trigga lite extra. Så att man vevar redan fort, men man spinner på ännu mer när han kommer i kapp till exempel. Ja, det är häftigt. Så man aldrig någonsin stanna. Nej. Aldrig. Inte tappa veven en millimeter, inte göra någonting. Nej, det har ju hänt mig faktiskt att man har slarvat till efter en hel dag. Då drar de som en avlöning. Då är momentet borta direkt. Coolt! Ja, det var coolt. Ja. Ja, det var en fin fisk också. Ja, det var röding i hornavan och lite sånt där. Daniel Johansson frågar vad vi har för vattentemp. Det syns kanske inte på... Nej, det gör det inte på displayen. Jag vet ju inte. Och jag tycker frågan är en bra början till en liten temperaturdiskussion. När sätter du igång ditt fiske? Ja, alltså, rödingen går ju fiska året runt. Ja. Men sen är det ju det att när den är... När det är kallt i vattnet, då är den ju för utspridd. Den är ju överallt i alla vattenlager. Mm. Och den går inte i de här stimmerna som den gör nu på sommaren när det har blivit varmt i vattnet och liksom temperaturen i vattnet pressar ner rödingen mot djupare vatten. I språngskiktet under. Under språngskiktet liksom. Och så alltså, en bra riktlinje brukar vara runt midsommar. Mm. Sen kan man ha fantastiskt fiske innan midsommar också. Man liksom, runt midsommar och framåt så blir det säkrare och säkrare fiske. Blir lätt, jag kan tänka mig, i och med att de pressas ihop på en mindre vattenyta så blir de ju lättare att hitta. De blir mycket, mycket lättare för oss sportfiskare. Då hittar vi och åker ju omkring med våra ekolod och vi har ju en kornvinkel på den. Mm. Det är klart, är de här uppe i vattnet så har vi ju inte mycket kornvinkel. Oj, jag hade en som... Spida på där. Ja, men... Han kommer igen. Han gjorde ytterligare ett litet ryck där. Här kommer en fisk här. Ja, där jag snackade om marknadsföring. Jag stod och pirkade på honom säkert en minut utan att fatta något. Så det handlar om att värmen trycker ner rödingen under, eller långt ner i vattnet. Då, och då samlas de ju också i mycket lättare att se dem. Ja, det är ju en kallvatten. Och de samlas i flockar liksom framåt sommaren. Alltså jag tror hur följde han din jig ner där? Ja, han hänger med där. Ajamän. Han gav sig. Och där var det bra. Så framåt, vid midsommar och framåt tycker jag man kan börja satsa. Där omkring? Ja. Ja. Och hur länge kan man köra sen? Sen inträdde ju förbudet på alla lekområden den 15 september. Mm. Så det kan väl vara en bra riktlinje och, nu kommer det in en och sluta sidan. Fiska då. Men sen kan man ju fortfarande fiska för det är ju lekområdena då som är för fiskeförbud. Ja. Hela resten av Vättern får man ju fortfarande fiska. Och det är inte alla fiskar som har gått in för lek då. Så man kan ha jättebra fiske efter 15 september också. Ja, och man begår inga brott eller någonting. Nej, det gör man inte. Nej. Det gör man inte. Men man måste ha lite koll på det här med förbudsområdena. Och... Ja, förbudsområdena måste man ha järnkoll på om man ska fiska här ute. Ja. Det är tre stycken förbudsområden som det råder fiskeförbud på för både yrkesfiskare och sportfiskare året runt. Och det är ju riktigt, riktigt bra alltså att man får till det här. Ja. För det måste ha gjort mycket för rödingens... Ja, den har ju exploderat de sista åren. Det finns massor med röding. Alltså. Oh. Så det är ingen brist på röding i sjön och jag tror att de här förbudsområdena har varit fantastiskt bra för den. Ja, det är inte, faktiskt inte så länge sedan som rödingen var en, ja för mig åtminstone, en otroligt exklusiv fisk. Precis. Det var inte alla förunnat och, nej, det är och framförallt så var det ju trollarna som fick dem. Ja, det är fortfarande en väldigt, väldigt exklusiv fisk kan man ju säga. Ja. Men den finns ju i stora antal nu för tiden och det är ju... Han gjorde ett ryck där. Ja, han hängde på en nu är det där. Ju lite mer fisk för alla. För det är alltså inte, man behöver inte en trollingbåt och två djupbyggare och tiggespön för att fånga en röding. Liksom, utan,
Ja, du behöver egentligen inte ha så avancerad utrustning överhuvudtaget egentligen. Nej. Alltså ett jätteenkelt ekolod. Och så gå tillbaka till den här gamla fiskemetoden som man alltid har fiskat röding. Ett litet spö och så ett bränke. Ja. Så kan vilken familj med sina barn som helst åka ut och lägga sig på en kant här. Och få några rödingar. Ja. Det är jättebilliga saker. Mm. Hopp. Ja, det står en fuling där nere. Ja, det gör det. Det står en riktig gris där. Men du, vi måste prata lite grann om vad ska man ha för prylar? Börja med spö till exempel. Hur ska det se ut, auktion? Och... Jag tycker att man ska ha ett spö till det. För man kan ju få några fiskar vissa dagar. Liksom, och det gäller ju att man får upp fiskarna snabbt till ytan. Mm. Inga leksaksspön. Liksom, om du nu inte har tänkt att fånga två fiskar och ta med dig hem. Okej, då kan du väl ha några leksaksspön. Ja. Man får inte ta med den två rödningar. Nej. Så jag tycker man ska ha ett spö som det är lite kraftig. Alltså, som verkligen klarar av och och pressa upp en stor röding till ytan utan att den bränner alla sina krafter och därmed blir det skitsvår att returnera igen. Det är ett sånt du har eller? Ja, det är ett sånt jag har. Jag har ett sånt här, ett AB Veracity här upp till 45 gram. Då, det klarar ju att pressa upp fisken hur lätt som helst. Ja. Ett riktigt, riktigt bra spö till det här fisket. Så men jag rekommenderar inte att ha några latchospön till det här. Nej. Absolut inte, för då, de får mjölksyra i så fall om man håller på och leker med dem för länge. Då försvårar man ju det här med catch and release väldigt, väldigt mycket. En kille som är väldigt inne på det du säger, så att säga, att det är mycket viktigare att ha ett verktyg som ser till att man får upp fisken. Det är ju också Tobbe Fränstam. Han är ju, absolut. Inom allt fiske. Ja. Rulle, vad ska man ha? En rulle ska man ju ha en lågprofilrulle tycker jag. Vi ska ha en rulle. Jag gillar inte alls att fiska med haspel även fast det givetvis går jättebra. Mm. Jag fiskar ju på det sättet att jag vill ha handen på veven och jag vill till exempel jag vill kunna speedjigga ovanför en fisk så här och så släppa. Ja. Och ha full kontroll speedjigga för att släppa. Alltså det går mycket snabbare och smidigare med det här på den fisketekniken jag har i alla fall. Mm, mm. Annars så funkar det givetvis att fiska med en haspel. Många som gör det, men man har inte riktigt samma kontroll på vad man gör med den. Nej. Så du har, vad har du? Du har en, för vi har olika en MGX gör jag med nu, en AB MGX. Och det här är en Beast va? Det är en Beast, ja. Lite, klara lite... Flotta grejer. Ja, flotta grejer som det är helt drömrullar till det här fisket givetvis. Ja, och min vet jag har en lite högre utväxling tror jag. Det kanske din också har. Jag tror den här revon ligger på 8 någonting där va? Oj, då har du mer än mig tror jag. Ja, och den ligger på 8. Förstår jag någonstans tror jag. Men det har upp så den levar på rätt bra fort alltså. Ja, det gör den. Så, men det finns ju ändå upp sån hejsan. Men i det här fallet så är det ju bara en fördel med lite mera fart på... Ja, det är en fördel att kunna, man kan ju styra farten på ett helt annat sätt. Ja. Så det är samma med den här MGX:en här, den har också nu, den har inte riktigt lika hög, men ja. Där står det. Synd att jag inte ser något, men. Den här är på 7 tror jag och den här är på 8, det är ju rätt hög utveckling. Bra fart. Så, ja, det är bra fart. Oj, jäklar. Oj, den där måste ju bara ta. Den där måste ju bara ta. Ja, det gjorde han. Oj. Du vet, det är ju så sjukt. Den var helt galen, den fisken. Det är ju helt galet med de här fiskarna också. Att de följer med ända upp till båten. Sen ställer de sig under båten, vet du. Ja. Där kan de stå. Sen kan det dröja typ en halv minut. Då ser man att det går ner en fisk. Ja. De har stått och gömt sig där då. Så jag har ju tagit någon röding, en riktigt fin röding en gång på 3,5 kilo på sån här... figure eight så här. Har du gjort det? Ja, visst. Stod så här, du vet, och så jävlar, där kom en röding under båten, du vet, i släkt. Rassfart, du vet, och snodde betet. Och då blev det fart ner till botten, kan jag säga. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, jäklar. Det är ju, de klarar ju, också intressant det här, alltså det är otroliga djupskillnader som fisken utsätts för, men de har... Jag glömt vad det heter, men de har ju en speciell, är det adaptiv simblåsa. De klarar de här tryckutjämningarna. Ja, det är, absolut. Det kan man ju bara se liksom på en röding som du har fått med dig ända upp till ytan från botten. Så går den ner i någorlunda sakta, du går med den med pilken ner ända till botten. Så kan du veva den ända upp till ytan igen i expressfart. Ja, helt galet. Så de klarar de här snabba stigningarna alltså.
Nu har det, vad heter det, klingat av lite grann. Ja, klingat av lite med ekon här på. Du har marknadsfört det dåligt. Ja, jag tycker det. Dålig marknadsföring. Ja, precis. Ja, vi ska ta lite mer. Bort med för mjuka och krena spön. Och sånt. Nej, det ska göra jobbet, ja. Eller det, det är mycket, mycket, mycket få rödingar som du... Som du kommer behöva liksom avliva på grunden om du fiskar med ett spö som är lite mer kraftig. Du, men vi har fått Daniel Johansson säger, visa era beten och det har han helt rätt i. Plocka, ta gärna fram en 4-5 av dina favoriter, ja. Så får vi lite närbilder på dem. Avslöja dina heta hemligheter här. Och om du har någon taktik med de respektive? Där vi har fiskat med nu mycket i år. Jag har varit ute en 2-3 gånger i år. Men jag har fått rätt mycket fisk faktiskt. Mm. Så är det ju ett sånt här drag. Har vi haft jättebra. Det är ett Seppo. Seppo? Ja. Yes. Så det är ett bränke där som har kanonbra. Jag har fiskat jättebra. Mm. Henrik Kalén tog den på 3,8 kilo bara för några dagar sedan på den. Så där. Sen har jag fiskat med alla typer av tobi som finns då. Oj, en klassiker. Då har vi faktiskt och... gått igenom de flesta färger som vi liksom har fått tilldelade då va. Så vi har för kameran så faktiskt fått fisk på alla de här färgerna. Vi har fiskat med dem i 28 och 40 gram och det har funkat hur bra som helst. Mm. Fått många fiskar på dem. 40 och sådär när det är mycket ström eller? 40 om det är riktigt mycket ström. Ja. Så annars så vill jag ju helst göra med 28 där jag får lite mer liv och rörelse i vattnet och så då. Mm. Funkat jättebra. Sen har vi faktiskt fått väldigt, väldigt bra fisk på det här lilla kostedraget. Ja, men det är det jag har. Ja, det är det du fick fisk på nu. Och det var det jag hade laxen på förut. Jaha, ja. Tidigare idag. Ja, ja. Det här, det betet som du har, nej, det är det här nog, tror jag. Det här har varit uppe 1,5 meter i luften med en lax idag. Herregud, det är inte. Ja, det var helt galet alltså. Det var helt sjukt. På väl lipa kan jag säga när den försvann. Ja. Ja. Aha, oj, ja, och du är slamkrypare. Ja, den hängde med, men jag får ingen kontakt via lodet. Så det är ju ett har varit jättebra. Det finns också. Det är 28-40 gram. De har funkat hur bra som helst. Yes. Sen har vi faktiskt... det här är första gången jag har testat idag. Det testade jag i morse. Det är ett Hemmer heter det här. Mm. Jättefina. Just det. Nu kommer inte jag ihåg grammarna riktigt. Man tror det är 42 gram. Nej, 35 tror jag. Ja, jättefin gång i vattnet i alla fall. Fick jag byter till en sån. Fick fisk på i morse. Prova en sån. Jag tyckte de såg fina. Ja, de är jättefina. Sen som sagt var då, man behöver inte ha de här tunga grejerna hela tiden. Man kan ha små beten också. Ja. Och det här är ju alltså riktigt läckra. Den där vill jag prova. De där såg fina ut. Ja, de är riktigt, riktigt fina alltså. Och den här fastcasten här är ju riktigt smäckigt bete, du vet. Mm. Jag har fått ett gäng rödingar på de här få turerna. Ja. Så det har funkat jättebra. Mm. Alltså små blänken som du kan släppa ner och som har en gång på vägen upp alltså. Tycker du att färgen har betydelse? Nej, jag tycker tekniken har fruktansvärt stor betydelse och inte färgen. Nej. Men sen så när du väl sätter tekniken så kan det ju väl skilja lite på färgerna i vissa gånger för det. Okay. Men alltså tekniken är ju hur du fiskar betet, det är det det handlar om. Ja. Vilken tycker du jag ska sätta på? Jag tar en sån där istället. Jag tar någon av de här. Den här det här betet, det här. Lillsiggen, storsiggen. Det kommer jag komma ut med en liten historia om sen en annan dag. Och det får inte vi veta det. Den kommer komma ut sen på nätet på något sätt en historia om det här. För här finns det mycket att berätta om det draget när det gäller röding. Ja. Så man testar en sån. Det är litet, litet. Vilken tycker du jag ska ta? Den blå? Jag tar den med. Jag tar den med. Så det här är också, det är 18 gram. Men alltså du kommer märka nu, det sjunker fort alltså. Ja, du har... En liten kompakt ute. Är skitbra grejer. Så det är ju det är en typ olika bränken. Mm. Funkar hur bra som helst. Sen är det ju när det gäller jigg så ska man köra. Jag har ju flera fiskar där nere. Jag skickar ner och kollar. Jag kör med två olika jigghuvud nu. Mm. Jag kör med det här grodskallen så att säga.
som har en... den här har ju, när man vevar upp den här så går den så här. Jaha, ja. Hela vägen upp så går den. Och det är skallen som gör det, eller? Ja, skallen som gör det. Infästningspunkten här uppe mitt på huvudet som gör att den cirklar hela vägen upp. Okej. Okay. Så den kan vara riktigt... Den får lite annorlunda gång. Ja, den kan vara riktigt skön att presentera ibland när, ja, när det är trött. Mm. Man får se någonting som man inte riktigt har sett tidigare. Ja. Så den skallen är riktigt bra, den behöver man ha. Annars kör man en sån här skalle då som går rakt ner och rakt upp bara då. Mm. Men det viktigaste när man fiskar med jigg, det är det här med kroken här. Att den ska sitta så nära svansen som den nu bara går alltså här. Ja. Och som du aldrig ovanpå då? Nej, aldrig under. Aldrig ovanpå. Sen tycker jag man kan försöka med en annan grej också med jigg, och det har haft jättebra fiske på. För det rödingen ser, den är fokuserad på, det är egentligen inte det här va? Nej. Den fokuserar på den här lilla biten här. Mm. Så det är jättebra ibland att måla sin jigg i en annan färg. Ja. Det där du har gjort själv alltså? Ja, precis. Så det är jätte effektivt alltså. Håll upp den där ordentligt så att vi får se. Du har målat en, har du satt en dutt på? Ja, precis. Jag har haft grymt bra fiske med jigg när jag har gjort så här alltså. Mm. För det, när du vevar den här i vattnet sen, då ser du hur det blinkar va? Så det, okay. Det är riktigt, riktigt bra. Coolt. Och det är den de är ute efter alltså. Ja. Det är det som är intressant, inget annat. Nej. Så det finns ju jigg med som har olika, som redan kanske finns vita jiggar med en orange stjärt till exempel. Det är kanongrejer. Nu hade jag en här som... Där hade du! Nej, han kom inte med. Jag hade ett fint eko där på sidan. Vad var det den hette, den här som jag kör? Sigge va? Ja, precis. Tänkte man... Sigge. Ja, spännande. Sen behöver man inte ha sådana sån här... Man kan säga att man behöver inte ha en uppsjö av jigg. Men däremot så tycker jag att man behöver ha två typer av jigg. Mm. Till exempel som en sån här pulchad som har en stor svans som slår mycket och lockar mycket. Men det är inte alla dagar liksom, det är inte alla dagar det funkar. Nej. Då kanske de vill ha lite mer finstämda grejer. Förlåt att jag avbryter dig, men titta, det där är betesfisk va? Ja, där kommer det riktigt gäng med betesfisk. Nu är det ju lägre, där har du ju en jagande fisk som kommer in där nu. Så kan man gott köra med, ha två typer av jiggare, en har en mycket mindre svans. Ja. För det har ju hänt många gånger jag har varit ute. Liksom. Oj, nu fick jag riktigt jag här. Har du jag där nu? Klävan av, förlåt. Men det var precis som du sa, det var ju en fisk som gick i fiskdimmen. Precis. Ja, det är bra hög där med siktlöjor. Ja. Löjor här. Ja, det är intressant, för som sagt, de gångerna jag har varit ute så har vi inte varit i kontakt med betesfisken på det här sättet. Mm. Det är riktigt fin och tätt så in i banan. Det är mycket fisk där. Ja, ja det är det. Nej, är det stapelkäket för rödingen eller? Ja, spigg. Spigg, ja, naturligtvis. Spigg också. Spigg och löja och nors. Ja, förlåt. Nej, så har två olika typer och det ska man ha med sig. Jag tycker man kan ha sån här paddeltailar, en med stor svans och en med liten. Mm. Det kan vara jättebra alltså. Det kan göra flera fiskare liksom ibland. Finns det du får på en liten svans, men du får inget på de andra liksom. Nej. Om det är riktigt trögt då. Finns det några speciella tillfällen som du växlar mellan pirk och jigg? Jag kör 99% med jigg. Eller med pirk. Så det är bara ibland när de blir... Det kan faktiskt vara som så ibland om man har hårt slående blänken sånt där. Att alltså de skyggar för det. Okej, okay. De, det är för mycket liv och rörelse. Ja, det är för mycket liv och rörelse ibland. Och då kan du ha jättebra fiske på jigg. Spännande. Så men 90% fiskar med blänken, för det är det effektivaste. Det har skilt sig. Jag vet att det där var ju också en sån där grej som var, inte hemlig, men som ja, på något sätt inte kom fram riktigt i början. Nej. Det pratades, det var liksom lite hysch-hysch. Ja, det var det ju, för det var ju väldigt mycket... Det var ju väldigt mycket jigg och som fiskades med då, ja. Och det är klart att det här med blänkefisket var ju så sjukt mycket effektivare va? Så, och särskilt då att veva ett blänke i vattnet, det är ju det,
Det är den metoden som är den absolut mest fångstgivande. Sen kan du få på vanligt traditionellt rödingfiske som man alltid har gjort. Mm. Genom att pilka på botten. Ja, ja. Det är, du får massor med röding på det. Och vissa dagar till och med så är det bara det du får det på. För de jagar inte efter någonting överhuvudtaget. Okay. Så, då är så det... man får helt enkelt växla tekniker liksom på det här. Ja, det är... Alltså ingen dag är riktigt samma lik alltså, på det här. De är som abborrar. Och de är aldrig klok på dem. Nej, jag tycker... Alltså jag älskar ju abborren, men vad jag har tyckt illa om den ibland. Ja. Det är många pass jag har gjort efter abborr i mina insjöar i år. Ja, det är många jag har gjort. Alltså, så att jag har gjort 14-15 pass på 150 timmar då. Ja. Jag har fått 3 abborrar så. Oj. Men du har ju chans på dina vatten. I vilken så fiskar jag bara efter stor fisk. Jag har fått en på 1300 då. Så den har ju nöjd med. Jättefin fisk. Men man liksom, det är väldigt konstigt ändå. Förra året så kanske jag redan hade 10-15 över kilo för den här tiden. Ja. Så vad fan håller de på med i år? Ja, men det har varit en konstig vår också. Ja, det har det varit. Bra! Men rödingfisket har ju åtminstone i alla fall varit precis som det brukar. Jättebra. Mm. Lur frågar, berätta hur ni använder ekolodet. Vad är viktigast att titta efter enligt er i den här typen av fiske? Det viktigaste... Du får nog nästan ta det, höll jag på att säga, från början. Alltså det man använder ekolodet till här, det är att hela tiden se vad som händer i det här så kallade realtidsfönstret här. Nu har vi ju sån jäkla ström så vi ser ju inte riktigt, vi får ju inte riktigt 100 träff här va. Nej, våra beten flyttar sig med strömmen. Ja, precis. Mm. Så det är det absolut viktigaste för det här rödingfisket. För du måste ha koll på vart ditt blänke befinner sig och du måste ha koll på vart rödingen är i vattnet. Om rödingen rör sig det minsta lilla upp mot ditt blänke så måste du vara 100% skitsnabb. Ja, det är en köpsignal. Alltså, ja, det är, då börjar du veva upp. Ja. Missar du det då och tar riktigt av koll på ditt ekolod så har du ett ekolod med fördröjning eller någonting sånt där på. Så det inte är riktigt... Då har du missat hela momentet då. Ja. Så det här är ett rent ekolodsfiske med... Men det krävs inga superdyra saker. Nej. Det krävs ett billigt lod för det här liksom. Det är en givare bara så du kan se ditt bete på ett bra sätt i kvällefönstret. Det är det handlar om. Och sen de här dagarna när det är väldigt mycket fisk under båten. Då är vi redan på rätt ställe så då är det inte så svårt längre. Det är ju mer att släppa ner till botten och marknadsföra sig. Och så vråla upp till ytan igen då. Men alltså det gäller liksom här att se, det är det här man vill se, precis det här. Mm. Så vill man se när det kommer in en röding från något håll här och så vill man se när den gör någonting extra förutom det när den gör det lilla, det. Då ska du veva direkt. Okay. Och inte ge det en enda gång utan bara veva. För ibland kan de ju komma 2 gånger. Ja. Det är det som är så roligt. Man tror, nej nu stack, nej han kommer igen. Ja. Och har du då slutat veva? Ja. Då är det kört. Då är de inte glada. Då har du tappat momentet då va. Så det är skitviktigt. Att ha koll på ekolodet. Vad som händer där nere. Men nu blev det lite klenare. Nu jag blev klent här. Med dem. Vi kanske ska göra en taktisk 10 meters förflyttning. Flytta oss lite grann. Ja. Ja, vad roligt att den högg den där rackan. Ja, det var kul. Det gjorde han bra. Det gjorde han bra. Han gjorde sitt jobb den. Han gjorde sitt jobb. Han köpte reklamen med hull och hår. Yes. Vad fint väder det blir, Janne. Ja. Titta. Ska vi åka ut igen? Nej, det ska vi inte. Vi ska inte ut där igen. Ja, just det. Mattias Åslund frågar han. Vill gärna att du beskriver just Panoptix-grejen då, för hur det har förbättrat ditt fiske och fördelarna med det. Ja, det här är ju första gången jag... Ja, fördelarna med... På ett Panoptix-fiske. Fördelarna med Panoptix är ju enorma, så det är ju... För den som inte vet överhuvudtaget vad det är så... Jag kan börja med, en Panoptix-givare är ju en realtidsgivare då.
som visar det som sker under båten i realtid. Ja. Det är lite som vi ser här nu. Här ser vi ju ett betesfisk. Som, det betyder att det har vi utanför oss. Det är det på vänster sida av båten ut. Ja. Där har vi en röding som står. Han är ju i stort sett bara en liten bit till höger sida av båten. Här kommer betet ner då, va? Och det, alltså, vi får ju ut så mycket, mycket mer information på det, i det här fönstret än vad vi får i det här 2D-fönstret. Ja. Så det har ju givetvis förändrat fisket. Nu ser man där på vänster sida. Nu är det betestim som kommer in, va? Förändrat fisket för mig monumentalt alltså. Ja. Det, jag vet inte hur många rödingar jag har fångat genom att se dem och komma här ute. Mm. Vandrande här. Ser du, Victor? Ja. Och det ser man ju överhuvudtaget aldrig i det här fönstret. Du har ju inte ens en aning om att den rödingen finns. Nej. Existerar. Så alltså, man kan ju i stort sett bara vänta in rätt tillfälle att veva upp sitt bete framför näsan på den när han kommer simmande då. Mm. Så det har förändrat väldigt, väldigt mycket. Galet roligt att fiska med givetvis när du ser hur fiskarna simmar efter. Ja. Det är ju, man blir ju tokig på det. Ja, jag tycker det är jättekul. En ny dimension så att säga för just på rödingfisket. Och tycker du ösfiske? Ja, det tror jag säkert. Jag ser ju en där till exempel som är där ute och simmar nu. Han är ju 10 meter till utanför båten åt det hållet. Ja. Är du här nere någonstans? Ja, det är, ja, det är du som hänger där. Ja, fast bra. Det är någon fisk också, va? Där uppe har vi ju en där ute nu då, va? Sen har vi en där. Så det är, vi har några pelagiska fiskar här. Vi kan se om vi kan veva upp lite för att se om vi kan... Det är ju inte fel, du vet, att göra lite sådana här uppvevningar ibland och så låta det sjunka ner igen och så skapa lite... Utan han blev ju intresserad direkt där utav den som jag vevade upp där då, va? Så han hänger ju på den där nu. Jag tror, kan vi vrida lodet lite mot Viktor? Precis, den satt rejält. Det kan vi nog tyvärr inte. Okej. Okay. Det funkar, ja, vad bra. Jag ser att du är snart nere där. Mm. Den här är en annan rätt rolig grej med det här. De är ju så väldigt nyfikna de här. Mm. Så om du befinner dig på botten och har lyckats locka till dig en röding där och du är på väg med den upp i expressfart, ja, och jag släpper ner, då ska du inte tro att du kan få den rödingen att fortsätta följa efter ditt bete. Nej, det går bara för han lite. Hänger på nej. Ditt neråt. Ja. Oj, där var det visst något annat. Ja. Så den hänger med ner igen. Och det hjälper inte om du bara hänger ditt bete i vattnet. Nu dog det igen, säger grabbarna här. Nej. Nej, men det var svajar. Nej, nu verkar det som vi är tillbaks. Nej, det var länge sedan det här. Allt är bra, Kotten. Jo, men det ska nog vara som det är. Bra. Vi är live. Jättebra. Ja, vilket fall som helst. Vi kommer att lägga ut en HD-kopia på alltihopa efteråt. Med efter denna hädanfärdstur. Ja, precis. Är Pontus Sjökvist fel alltihopa? Okej, okay, det är Pontus. Det är skönt att skylla. Jag håller med dig. Då ska vi säga, brukar du döda beten? Lukas Lövgren frågar, är det någonting som du har använt? Dead bait eller något nej, sånt? Nej, aldrig. Nej. Det är aldrig någon som har provat att skicka ner en mask eller prova med dropshot på dem? Ja, jo, jag provade räka en gång faktiskt. Ja. Ja, det var nog det mest ointressanta de någonsin har sett. Okej. Okay. Ja. Det var inga räkätare här i världen, det kan jag säga. Nej, okej. Okay. Nej. Nej, de här de vill jaga fisk. Jag förstår. Jag är uppfödda på det liksom, jag sitter i generna liksom där. Ja, det är spigg och siklöja och allt det här. Ja. Det är flera frågor runt omkring just tekniken och jag vet inte, vi har ju pratat väldigt mycket
om det. Men ska man sammanfatta den hel del med Opsan, där har du ett bra jag där. Ja. Nu kan det hända grejer. Nu kan det hända grejer. Ah. Oh, vad han vände. Åh, oh, fort han simmar den fisken. Nu ska vi se, nu marknadsför jag lite grann här. Och se om nej, men det här är teknikfiske. Det är ren teknikfiske helt enkelt. Visst är det så. Det är tajming med hur du sköter din rulle och spö ihop med hur du tittar på ekolivet. Ja. Så det är en tajming. Och det är väl som i allt fiske. Jag tycker man utvecklar någon slags feeling. Ja, men nu snackar jag om hur man fiskar det som effektiva. Då kan man givetvis åka ut här och få fisk lite hur som helst givetvis. Ja. Jag har ju varit med en gång när de var galet i stöten kan man nog säga. Ja. Och då spelade det ingen roll, kan jag berätta hur man gjorde. Nej, då spelar det ingen roll vad du gör liksom. Alltså det, du får fiska. Ja, de mötte jiggen och högg. Helt galna. Det bara dunsade till när man släppte ner och det satt på en fisk. Så att, men det är för att tjata om abborren. Det är ju samma sak där ibland. Det spelar ingen roll vad man gör. Nej. De hugger på allt när de är... på allt som de bara ser framför dig. De blir precis blindgalna liksom. Ja. Och oftast är det ju så, när det blir så här i Vättern, då är det siklöjan och jagar. Ja. För då är de helt tokiga. Riktiga proteinbomber för dem kan jag tänka mig. Nu har vi någonting, eller är det våra jiggar där på Panoptixen? Det såg ut, fick känslan att de... Det kommer in någon fisk då och då, men det är inte sådana där... Vi gör en taktisk igen, Jan, och vi bara driver iväg några tiotal meter liksom. Det kan finnas. Se om vi hittar dem igen. Fisk runt om. Ja. Yes. Bakom flötet frågar. Fortfarande din kamera? Den? Yes. Hej bakom flötet, och det skulle säga att de här killarna har en grym podcast som jag tycker ni ska ta och kolla in, bakom flötet. De frågar, finns det väder då rödingen är mer på hugget? Hur påverkas det av låg högtryck, regn med mera? Och så tycker han att det är ett kanonavsnitt. Och det är vi glada för så här mycket trassel och översköljd utrustning. Ja, det har varit hårda bud idag. Ja, fast nu börjar det bli riktigt trevligt. Ja, det är riktigt fint. Jag funderar på om vi ska åka ut igen. Vi gör... Nej! Vi ska ingenstans. Det blir ingen stor Vättern här ute. Utan vi ska mysa här inne. Ja, precis. Det... Vad var frågan? Ja, jag har också glömt. Jo, de yttre förutsättningarna. Ja. Regn och så vidare. Hur ser en perfekt rödingdag ut? När kliar i fingrarna alltså, det, på dig, nu måste jag ut. Ja, på det här stället som vi befinner oss idag då, va? Så skulle det gärna varit ostliga vindar till exempel som har blåst mot den här kanten. Okej, tryckt upp fisk eller? Ja, precis. Mm. Som vi fiskar på då, va? Och då blir det heller ingen direkt ström där. Nej. Utan det blir det som det blir idag då, när det blåser ut med hela kanten istället. Ja, okej, okej. Då sopar det ju bort allting, va? Ja. Så några dagar med liksom jämn vind mot ett specifikt ställe då, mot ett grund eller mot, som utanför Granvik, när det är ostliga vindar in mot klipporna där till exempel har varit. Yes. Det var helt galet fiske alltså. Ja, ja. Så, men sen det här med högtryck och så, det har jag har haft kanonfiske i de flesta lägen liksom, och jag har haft riktigt, det som jag gick kanske... I början hade jag så otroligt svårt att hitta ett riktigt bra fiske när det var spegelblank och sol. Ja. Det har man ju hört liksom att trollarna pratar om att det är kanon. Det gillar de, ja. Ja. Kanonväder liksom. Ja, det hade jag jättesvårt med i början, men sen har jag också haft kanonfiske sådana dagar då. Så jag har svårt att sätta fingret på det. Det är mer att man försöker rikta in sig på sådana ställen. Man vet att det har haft ostliga vindar till exempel. Och jag är skitbra. Vi kan testa utanför Granby. Men månen brukar folk prata en hel del om. Ja, det har ju stor betydelse givetvis. Jag har haft fruktansvärt bra fiske när det var fullmåne på rödingplatsen. Ja. Det har haft riktigt, riktigt bra. Kanske de bästa gångerna har varit i närheten av fullmåne faktiskt. Okej. Okay. Så har det nu. Ja.
Det har varit jättebra. Hade vi lite, men det kanske är betesfisk. Det var nog betesfisk. Mm. Plockade inte med han Mattias här, va? Nej, inte än. Vi får tacka Mattias. Fullmåne är alltid bra, absolut. Sen är ju inte fisken på alla ställen i sjön, är det än. Nej, jag förstår det. Så är det fullmåne och inte har varit riktiga vindar till exempel i flera dagar på mot där vi är idag, så har vi ingen för det. Nej. Men kan man översätta det igen? Pålandsvind mot ställena där du vill fiska? Ja, det tycker jag. Det är bra alltså. Och gärna fullmåne? Ja. Dagarna före och efter? Ja, det har varit kanon flera gånger. Det har varit jättebra. Så vi har ju lagt många liksom satsningar runt fullmåne faktiskt. Mm. Det har varit kanon. Där hade vi någonting eller? Det är ju något litet som håller på där nere över botten och grejer. Jag tänkte ofta lake och såna här arter. Det händer inte heller att ni... Ja, men det är ju lite dumt det här med lake i Vättern. Jag har det haft på tanke många, många gånger. För jag vet att det finns enormt mycket lake här. Ja. Och stor lake. Mm. Men då har vi ett problem. Nu har vi en röding i alla fall. Då har vi liksom problemet med att... Vad ska vi göra av laken som vi får upp? Ja. Så det alltså hinkas upp från 30-40 meter. Mm, mm. Och jag är inte beredd att äta låter resten av året. Nej. Men har du fått dem som bifångst på det här fisket? Nej, jag har aldrig fått. Nej. Men jag vet vart det finns enorma mängder med låter som det är bara att hiva upp låter om man vill. Mm. Och fin och stor låter också. Ja. Men jag har inte gett mig på det, för jag är rädd för att det blir väldigt, väldigt, väldigt svårt att rutinera en sån fisk. Ja, det tror jag man ska... Ja. Däremot så håller jag på att spana väldigt mycket efter den här storkiken som finns här. Ja. Det hade varit kul alltså. Mm. Och komma på... För den kommer ju som bifångst, eller hur? Ja. Den kan man knappt skilja väl från rödingen. Nej, det kan du inte göra. Titta, där hade vi. Och den jagar ju också. Du vet, alltså, förra året var helt galet. Vi fick hur mycket sik som helst på det här. Ja. Så, men sen finns det ju de här siklarna över 3, 4, 5, 6 siklar. Det är stor sikl. Den hade varit kul att forska lite. De här jag har faktiskt gjort det. Megasikarna. Jag har faktiskt forskat lite på att man skulle kunna få de sikarna och rösa göra ett test i sommar. Så faktiskt göra det. Spännande. Ja, det är skitroligt. Vad det tror är du? Alltid så jäkla kul att fiska efter en art som man inte har gjort och så. Ja. Börja med hur fanns jag, varför jag började liksom. Det är rätt kul resa. Lägga pusslet. Ja, och... det är kul. Alltså. Ja, jättespännande. Ja. Så det är lite... Det ska bli en liten satsning på det faktiskt. Blånäsa som de kallas här. Ja, eller hur? Ja, precis. Varför kallas de det? Jag vet, de är ju blånäsa. Ja, kanske lite grann. Jag har faktiskt aldrig tänkt på. De var tvungna att simma härifrån så fort de fick se våra grejer här. Ja. Ja, vi får forska i den här blånäsan. Ja, men det var intressant. Jag vet ju att det finns stor kik här. Ja. Det önskar dig verkligen skitfiske. Jag fick några bilder från en yrkesfiskare från andra sidan sjön här. Ja. Kallad skaldjuret. Okej. Okay. Ja. Så där. Fiskekraft med andra ord. Ja, just det. Jag brukar få några häftiga bilder då och då på riktigt feta siklar utav honom här. Och det lockar ju faktiskt. Hur är det med trollingfiskarna? Får de också sik? Ja, de får stora sikar. Jag får dem. Men det räknar jag mer som en ren bifångst. Alltså, för det är ju ingen utpräglad teknik för att fånga dem. Nej, vem vet. Kanske simmar ett svenskt rekord här. Borde ju vara fullt möjligt. Är det där en... Nej, det där var ingen. Där har vi en. Där kommer det ju en som är lite... Ja. Han kommer rätt fort. Han kommer riktigt fort där, så där får vi nog... Där får vi bara veva och se. Ja, där får vi bara chansa. Han är... Nej, jo då! Han är på! Ja, det är för bra, Jan! Yes! Jädra vad han kom, du! Det syntes på honom. Han hade så... Han var sugen, hörru. Han hade det här extra farten, va? Det var det där jag tänkte liksom där med feelingen. Ja. Du och jag båda fick känslan precis, att det här är en... Han vill äta den här fisken.
Och vi vevar nog precis rätt där. Alltså. Ja. När han satte fart där, då vevar vi, då drog vi direkt. Alltså, så att han inte liksom, han ser bara vad han jagar egentligen. Men vad kul, nu har vi fått fisk på den här lillsiggen. Ja, han ska ju krångla. Ja, ja. Men det är inte den största fisken. Nej, det är det inte. Men det är en fisk. Vi är inte riktigt på rätt ställe här där de stora fiskarna är här. Men vad vacker, titta. Nästan som en öring, alldeles ja. Silverblank. Det var en pigg bekantskap det här, du. Ja. Oj, han tog titta den där vad vacker. Som... Ja, han tog den lilla siggen. Oj. Ska vi... Han var hal som en ål. Mm. Och om vi inte pratade om det förra gången, för då vet du, var i alla fall jag så exalterad. Så, men kroka gärna av fisken i vattnet. Ja, absolut. Du behöver inte hova dem om det inte ska ätas. Och håll den, alltså är det bara lite storlek på fisken så går det väldigt bra att ta en sån här, tejla dem i rumpan liksom och bara lyfta upp dem. Men ja. Den här är ju så jäkla liten. Så. Se där! Smack! Smack, smack ja. I backen som att rumma brukar vara. Den går även med små beten liksom och lura. Ja, jäkla. Jag är inte säker att du hade fått den om du hade haft en klumpigare på. Nej, det kanske var den här fina ja. Som de ville ha. Hej. Ja, då har du nog tagit den enda fisken som fanns på de här 25 kvadratmeterna så vi får flytta oss lite. Exakt. Jag har dålig koll på tid och sånt där. Har ni det? Har ni koll på tiden? 10 till? Ja, inga problem. Pont... Ja, nej, jag ska ta det. Det var... Kan man se rödingen nu? Är han precis gått ner till botten och det var den som vi returnerade som är ända ner vid botten nu. Men då ska vi se. Jaha. PB på lax hör du, frågar de om här. Röding har vi tagit, det var en dryg 4 va? Mitt PB på lax här på vertikal är absolut 0 kilo, för jag har inte fått någon än. Men det var ju nära idag. Ja. Det var en riktigt saftig bit som var på alltså. Ja. Nu laggar det igen, säger de grabbarna. Är det så? Ja, nåväl. Bara så ni vet alla som tittar, vi kommer att lägga upp en HD-version. Och någon frågade om trodde att vi hade snålat på utrustningen. Och så är inte alls fallet. Men vi är väldigt beroende av väder, vind och framförallt täckning. Och den kan svaja rejält på sjön ibland. Så att det har ingenting med hur mycket pengar man investerar i utrustning att göra. Utan det finns yttre faktorer. Så är det. Så är det. Så vi pratar ju om lax där. Mm. Och det är ju klart, det är ju en häftig krydda här i Vättern att veta att det går rätt fint. Heta ja. Laxar här va? Ja. Och man är i kontakt med dem varje säsong så har man alltid, så har man någon som har fått en lax i båten eller man har haft någon som jag hade idag som har kommit som ett expresslok och bara tackar dig. Nästan som en rulltömmare. Ja, det är helt galet alltså. Och sen har vi ju öringen också till på det. Det har vi i alla fall fått ett 10-tal under det här. Ja. Så den är ju lättare att få. Men laxen den är svår liksom att få koll på alltså, hur, vad den håller på med. Men där uppe där jag hade min som jag tappade idag, jag fick en kille som heter Ola för några år sedan. En lax i båten på 4-5 kilo. Är det ett av de här stråken de följer kanske? Ja, de gillar nog den där branta kanten där och så möjligtvis att det aldrig, ja, alltså det är ju ett matställe givetvis där det är ju alltid betesvis där, alltid. Yes. Ja, så... Ja. Så det är hade väl lite betesfisk, va? Ja. Så det är ju ett ställe de kommer tillbaka till, givetvis. Och ligger du här på kvällarna på det stället där vi var där, så ser du nästan alltid lax och öring hoppa om det är bleket. Och det är rätt kul, alltså. Mm. Mm. Oj, har du ett fint. Där testar vi om det går någon fisk, om det kan locka hit något. Det gör vi. Det ser ju riktigt fint ut. Får vi lite bilder på ekolodet där? Ser vi. Så ser vi hur, jag tänkte en stor bild. Det är väldigt spännande ut. Ja, det går ju väldigt, väldigt tätt packat betesfiskstim där då. Mm.
Det där är väl kanske ett av de största vi har sett idag, va? Ja, det är det. Jag måste ju dra till sig rödingen. Men du kan ju tänka dig då dagarna då när man hittar ett sånt här betesfisk in på en kant och det är 25 rödingar runt omkring. Ja. Som kan gå tillbaks. Ja. Som anfaller i det där då, det är helt galet. Ja. Nej, vi är lite grundare nu och jag pratade ju om det tidigare också då, att betesfisken går oftast lite grundare. Mm. Så går rödingen utanför. Så jagar de upp på de här kanterna i betesfisken och så går de tillbaks igen då. Ja. Och det där ser ju faktiskt tyvärr rätt så ofredat ut, det här stimmet. Ja, det är så kompakt så det är ingen fisk som har stört i stimmet nu. Nej. Oj, det är inte litet. Nej, det är ett jättestim där det är alltså. Kom och ät nu, rödingen. Det är ju serverat och så finns det plåtbit mitt i alltihop. Ja. Jag har fått en professional här, tror jag. Ja, en... En så kallad mystisk tvinnknut. En tvinnprofessional. Ja. Nej, det är det har blivit legendariskt i uttrycket. Alltså, det är helt galet. Nej, vi går ifrån det där. Ja. Det var ofredat. Okay. Ja. Hade vi sett att det hade varit splittat här så hade det varit väldigt intressant. Men nej. Ja, men det är bra att du säger det. För så är det ju. Det där är ju. De verkar ha fått vara helt i fred. Ja. Så där brukar jag tänka ofta när jag fiskar gös också. Aha. Att på lite större djup. Och när man ser att betesfisken har gått från klumpad till totalt splittrad. Ja. Då har det hänt någonting. Då har det hänt någonting. Och rätt som det så kör man på en stor gös. Absolut. Nej, ofredad betesfisk är ingen hit att fiska i närheten av. För det är bara att leta efter något annat. Ett bra uttryck. Ja. Det ska jag komma ihåg. Nej, för vi får någon chans till så. Ja. Det har ju tunnat ut här också, tror du? Ja, visst har det gjort det. Ja. Frågan är om det har gått ännu längre in, tror du det? Men du har inte vinden vridit igen? Nej, nu kom. Jo, men den. Ja, visst har den vridit. Ja, visst har vridit. Nu är det utlandsvind. Ja. Och där hade vi röding. De tar vi. Flera stycken. De tar vi. De är våra. Och de står inte många meter från stimmet. Nej, de är ju inte långt ifrån som sagt. Va? Kan mycket väl. Nu ser de står lite utanför som jag sa. Liksom. De står lite grundare och så står de på parad utanför här. Ja. Och bara så här ligger vi nog bra. Så vi får dem där att börja simma lite. Motionera. Och där. Hopp. Jajamän. Eller? Ja, någon är ju med alltså. Men nu blir det mycket turbulens här. Gick du ner igen? Nej. Nej. Det skulle man kanske gjort. Nej. Nej, men jag kollade där du vet. Fick man ju se att en vek ju av där. Ja. Men där kommer en intresserad herre. Eller en dam. Påminner lite grann om den där som högg sist faktiskt. Ja. Ska vi se om de... Nu har vi direkt träff på våra beten också. Det är ju riktigt spännande. Ja. Du är längst ner va? Ja. Det går ju den upp lite där va. Och så drar vi på då. Kom igen va. Han stannar ju vid dig. Gjorde han? Ja, det gjorde han va? Jävla. Nej, det är en fisk till där nu så. La bedragare va? Nu ska vi... Ja! Nej! Nej! Oh, då, han... Han är med! Han är med! Ja, han är med! Han är med! Eller vevar jag upp här då. Han har den det. Han... Kom se. Nej. Nej. Men där var det en köpsignal kan jag berätta. Den stod kvar där. Det glömde jag faktiskt berätta. Du. Det är det han va? Ja. Nej, jag går ner på dem. Du, så går, alltså, de är mycket, mycket hetare. Alltså. Ja. Han har parkerat lite grann den där fisken som står där uppe. Ja, han kan stå där och tänka över situationen tills vi kommer förbi nästa gång. Yes. Tycker jag låter som en plan. Ja, det var ett hugg. Jag tror jag skippar den där. Det fanns ju någon här, men den hoppar vi också. Vi ska gå ner och se om vi kan få någon av de här bottenkryparna här. Och där är det ju ändå, va? Ja. Och nu är jag på botten också. Nu marknadsför jag in de här. Tror jag vi har något på sidan där som... Ja, nu försvann de.
Mm. In och ut. Ja, precis. De är verkligen snabba. Åh, oh, vad försiktig jag hugger ner ibland. Ja. Det är helt fascinerande. Bara nipprar. Ja, alltså det är nipper, som en... precis. Och särskilt om man skulle sätta på en jigg för alltså då, för det är som en förnimmelse liksom att oj, där får det nog något. Ja, ja, nästan som en mikroslackhugg också. Ja. Det är bara att vevtaget blir en millimeter precis, lättare. Precis. Då är det bara att hoppa rätt upp. Där, titta där. Då har vi några huggade spekulanter. Det är faktiskt fisk som ser lite intresserad ut. Kommer väldigt, väldigt långt upp en del fisk alltså. Man blir ju liksom misstänksam på att det kan vara öring som går här uppe då. Mm. Så det är väl bara att fresta dem där med en liten uppgivning här får vi se här. Om vi kunde få en öring också, vore det ju fantastiskt roligt. Nej, det var svalt va? Intresse. Ja, de bara simmade. De simmar iväg där, två, ja. Två ihop där. Ja. Men nu kommer jag här så se om de... Nej, de drog åt andra hållet. Nej. De drar däråt. Men nu har vi någonting där nere också, tror jag. I alla fall tendenser. Ja då, nu har vi fisk på botten. Ta den där nu. Märker ibland man ser, just när det är lite hets där, man slutar prata, man slutar tänka. Ja, man är inne i man det är helt liksom, inne i det här. Ja. Tänk, man kan sitta en hel dag och stirra på sig. Ja. Man är lite knäpp. Galet. Det man vill nu är att det helt plötsligt snabbt ska komma något att stiga upp här. Ja. När man ligger så. Och då... Det är då det är så jäkla viktigt att man är med i matchen alltså. Ja. Vi ska se om vi har några fler frågor. Ja. Det är jag övertygad om. Ja, det börjar... tiden är faktiskt ute, det börjar... Börja titta nu, precis när jag säger det, då har du dem där nere. Ja, de är ju... De vill inte. Nej, är det. De vill bara vara där nere. Vi gör ett sista släpp här. Gör så. Brukar du kunna avgöra, de där två ekorna är ju väldigt olika varann. Den ena ser mycket större ut än den andra. Är det så eller? Lite svårt så där att veta. Nu kommer det ett stim här uppe. Får vi se om det händer något då? Titta. Och där har vi ju en understimmet då va? Ja. Det är 10-15 meter häråt. Så nu kommer det ju faktiskt ett stim som jag jagar lite i här. Ja, så det är svårt. Då måste man ju, för att kunna jämföra det, då måste man ju verkligen vara helt bombsäker på att fiskarna befinner sig på precis exakt samma ställe. Mm, liksom. Mm. Ja, jag förstår. Och det är ju skitsvårt. Den andra kan ju vara 4 meter vid sidan om och ger då ett helt annat eko. Ja. Liksom. Det är svårt. Men däremot om du fiskar gös och så mycket till exempel och alltid såg till att du hade... Då kan du ju jämföra om du vet att nu står den gösen precis där och så nästa gös kör du på. Mm. Du vet att du har den exakt under båten. Då kan du ju jämföra på ett helt annat sätt. Här kommer en redig bolder. Ja, jäklar. Det är mycket fisk det där. Men det är likadant den här gången. Det är ju mindre... röding runt omkring man tycker att det borde vara. Ja, det är det. Men ofta när de går de till massiva attack i de här och det är siklöjan. Då går siklöjan upp och så bara flimrar den här upp hela tiden. Mm. Den bara, du ser den knappt inte. Nej. Den simmar i panik i det här vattenlagret här då va. Ja. Och så ser du rödingen och den bara kommer nerifrån och äter i detta hela tiden. Ja. Upp och ner, upp och ner.
fantastiskt. Jaha, kotten, hur ser det ut? Ska vi börja klappa ihop? Det är aldrig för sent att ge upp. Nej. Som vi säger i branschen. Det är det ju. Carlo, du får en kram. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Vilken kamera har vi? Den uppe. Tack så hemskt mycket för att ni har kollat. Allt har gått fel. Kan man säga det? Men ändå, så vi har fått lite fisk. Och jag hoppas att ni har fått en massa bra rödingtips av Carlo. För det här kan man. Tack ABU för att ni har gjort den här sändningen möjlig. Och nästa sändning är faktiskt redan imorgon. Vi hoppas på bättre förutsättningar helt enkelt. Då ska vi köra med Albin Chargi. Jag höll på att säga från CVC, men numera är han ju på Mojoboats. Ja. Så att imorgon imorgon klockan 16.00 är nästa sändning. Och tack för att ni tittar. Tack för alla frågor. Hej med er. Hej. Tack så hemskt mycket för att ni har tittat på vår livefiskeshow idag, och det är ni tittare som gör att vi kan producera de här programmen. Om ni vill ha sekundsnabb information, glöm inte att gå in och prenumerera på kanalen. Det är jätteenkelt, och det räcker med att ni trycker här.